Då sparkar vi igång då. Hej och välkomna. Kul att se att det är så många här ikväll. Vi fick faktiskt stänga anmälan för att det blev fullt. Det är kul. Och då valde vi också att livesända så att fler kan följa oss som inte kunde vara med här ikväll. Helena Karlsson heter jag och är nätverksledare för det här. Och Christer Berg också nätverksledare. Och sen har vi med oss Annika Kliver och Daniel Lundberg från Fritidsresor och Annika från IRM. Men ni kan ju presentera lite närmare sen. Och vi kommer ju prata om Vintergatan och resan, hur Vintergatan har skapats ikväll. Och vart är ni på väg? Och vart är ni på väg också, det är ganska viktigt. Och det är fritt att ställa frågor under loppets gång. Och som sagt, jag sa ju att vi hade live-tittare, så de ska vi också hälsa välkomna. Och de kan också ställa frågor via chatten som vi har igång. Och då är det också viktigt att vi tänker på bara upprepa frågor så, där, så att alla kan hänga med. Jättekul, men då tycker jag vi kör igång. Och så lämnar jag över ordet till Annika och Daniel. Tack så mycket. Tackar. Ja, det är jätteroligt att se att det är så många som är här och vill höra om vår berättelse kring hur den här Vintergatan, det här sättet att arbeta med arkitektur har vuxit fram. Och jag heter Annika Kliver och kommer från IRM. När jag inte konsulter så håller jag också utbildningar kring verksamhetsarkitektur. Och också den här, håller på att ta fram en ny kring just det här sättet att arbeta som vi kör första omgången. Det är en rolig kombination av att få ta kunskap från uppdrag och sen försöka ta det in i utbildningen och kunna få dela med sig till fler. Och med mig här är Daniel, du får presentera dig. Ja, hej. Daniel Lundgren heter jag. Jobbar då på TUI Nordic. Även ibland känt som Fritidsresor, som är vårt största märke. Min titel är informationsarkitekt. Men jag jobbar med ganska mycket annat, kan man väl säga. Lite så att man hugger i där det behövs. Vi är ju ganska liten arkitektfunktion. Och tillsammans med Annika har vi då tagit fram Vintergatan, så vårt arkitekturöversikt. Ja, nu har det nästan ett ramverk, men det är det inte. Men jag tänkte lite grann kort bara hur vi tänkte lägga upp den här kvällen. Vi får ju hålla på till klockan 8. Och vi tänkte ta första 45 minuterna som handlar om den första. Hur gjorde vi när vi verkligen började bygga Vintergatan rent när vi... Vad hade vi för utmaningar? Vad var det som gjorde att vi gick åt det här hållet? Och då tar vi oss fram till ungefär våren 2014. Sen tar vi en liten paus. Sen tänkte vi rulla fram tiden 2015 och kika lite framåt i det andra passet. Så har vi tänkt. Men det är jätteroligt med frågor. Jätteroligt med funderingar. Kan det här verkligen vara sant? Och så vidare. Så upp med en hand och så tar vi dialog och då kan vi ändra ordningen. Inte ordningen kanske, men lite förskjutningen och fokus och så vidare. För det är en del av det som är roligt med att få prata är att få höra vad tänker ni, har ni prövat, ser ni samma sak eller något annat som ni funderar över. Men vi börjar med en liten kort introduktion till oss. Som sagt, Daniel och jag är här ikväll. Vi har en chefsarkitekt som heter Mats Alm. Som har varit med och delvis har i någon bemärkelse skyddat det här arbetet och tillåtit att det har, när det kanske inte har varit helt jättetydligt vart vi är på väg eller jättetydligt hur vi ska göra, så har det låtits vara. Och det är också en egenskap som är viktig att ha personer runt omkring sig som kan göra det. Men det är väl vi tre som har gjort det här, kan man väl säga. Lite grann om Fritidsresor, Daniel. Ja, jag jobbar på TUI Nordic då, som är fabriken som tillhandahåller resor till fyra olika huvudvarumärken. Vi har fler varumärken också. I Sverige heter vi då Fritidsresor, i Finland heter vi Finnmatkat, i Norge heter vi Star Tour NO och i Danmark heter vi Star Tour DK då. Och fabriken plockar jag in massa olika delar av resor och plockar ihop dem till ett paket i slutändan. Ganska komplex process med relativt många system. Det beror på vart man tittar på, kan man väl säga. Och ja, tack igen. 2013, jag tror fortfarande att vi är 2015, så är vi fortfarande den största nordiska reseleverantören. Och det innebär att vi har 1,4 miljoner kunder. Vår försäljning
2013 var 67% av våra resor säljer vi då online. Men nu ligger vi ju ännu högre på onlineförsäljningen, vilket innebär att vi tar ju en, plockar ner våra butiker som vi haft tidigare. Och 2013 var våra största resemål Gran Canaria, och där är vi nog faktiskt nu ännu större med tanke på att vi stängt ner Egypten i stort sett då. Och TUI Nordic tillhör en grupp som heter TUI AG, som är världens största reseleverantör. Så vi har ju också en del saker vi får in från gruppen när det kommer till systemstöd och sådana saker. Och vi har också börjat arbeta med gruppen med Vintergatan, vilket är väldigt spännande. Precis. Mm. Så det var lite bakgrund om gruppen. Det här är väl en sammanfattning av vad den första timmen kommer att handla om. Det är nämligen, hur har vi tagit oss från det här Elfenbenstornet, där arkitekterna var ganska ensamma, ganska långt efter. Och kanske inte alltid av alla uppfattade som man bidrog med. Det är nästan du som förberättade det, för det var... Ja, man var ganska ensam som arkitekt. Man försökte liksom genomföra sitt arbete genom det ramverket vi hade på den tiden då. Och det innebär ju att man satt och petade i modeller i stor utsträckning och försökte kanske vara ute lite i verksamheten. Men oftast var det så att man kom tillbaka till sin kammare och så ritade man lite och så fick man få liksom någon gehör för någon modell man hade gjort. Så fick man inte gehör för den, så gjorde man nästa modell som låg där i ramverket som vi skulle generera. Och så fick man få gehör för den. Och någonstans så kände vi att det inte riktigt fungerade. Så att resan handlade om att vi var här uppe och lämnade vårt dåvarande ramverk och hoppade ner i en stor famn av väntande utvecklare, affärsfolk och andra. Och det som har hänt är att vi idag är mycket mer proaktiva. Vi kan hantera mycket mer projekt eller mycket större förändringsinitiativ och ge dem bra input på vad vi som arkitekter tycker är en bra väg att gå. Och kanske till och med föreslå saker som inte finns i den här idén från början. Så vi har de här sakerna, vi skulle kunna göra det här också. Ett helt annat sätt att vara framför eller vara med i diskussionerna. Mm. Hade du en fråga? Nej? Nej. Och... Ja. Hur pass jobbar ni med affärsutveckling tillsammans med den ni jobbar med? På den nivån till och med? Alltså jag jobbar inte med affärsutveckling, men jag stödjer ju affärsutvecklingsprojekten. Vi är absolut med i de diskussionerna från början när de börjar liksom se att någonting ska göras. Då söker de nu för tiden upp oss istället för motsatsen, att man inte vill prata med oss. Mm. Och vi har också landat i att vi har en fantastisk översikt över våra affärsförmågor och vilka system som stödjer dem. Och det tycker jag inte vi hade tidigare. Vi jobbar också i mycket större utsträckning scenariobaserat, så vi kan liksom snabbt dra fram ett scenario för olika affärsinitiativ, hur vi ska kunna stödja dem. Och vi jobbar mycket, mycket närmare med olika personer i verksamheten på olika nivåer. Så där, och det är en väldigt rolig plats att vara som arkitekt, för då kan man göra mycket nytta och kan påverka mycket av vägen framåt. Men vad var vi då? 2013? Ja, 2013 så satt jag i det som vi då kallade EA-kontoret. Och jag hade väl börjat mycket på fritidsresor, därför de var väldigt, väldigt långt framme i att jobba strukturerat med enterprise-arkitektur. Och de hade ett stort antal modeller som de hade samlat in, eller modellinstanser som de hade samlat in. Ja, man ser ju här, vi hade ungefär 40 modelltyper insamlade i vårt EA-verktyg och ungefär 600 modellinstanser av olika slag då insamlade. Det var jättespännande. Och vi var tre stycken som höll på med det här i det här EA-kontoret då. Och vi hade också en väldigt tydlig EA-process där idéerna liksom skulle trattas in i någon typ av beslutsforum, och sen skulle den tuffa igenom liksom våra modellskapande för att stödja verksamheten. Mm. Och man skulle liksom också hela tiden synka mot alla projekten, att de följde sina toolgates och
levererade det de skulle göra i rätt tidpunkter. Så det var mycket en kontrollfunktion, skulle jag också säga. Mm. Och vi hade på den tiden också en förvaltningsmodell över i IT då, där vi hade våra processer som löpte ganska mycket i stuprörs vertikaler. Och vi hade projekt som löpte på ett annat sätt. Och sen hade vi ett stor pool av utvecklare då, som man allokerade in till olika pågående saker. Så jobbar vi inte idag. Nej, det hände någonting på våren. Ja, då kom den agila vågen även in på fritidsresor. Och vi formade några testteam som skulle börja arbeta då agilt. Med fasta utvecklare som skulle liksom, sitta i ett visst verksamhetsområde och ha en businessägare för sitt verksamhetsområde. Och när det där hände så började vår EA-process, som var ju ganska jobbig tidigare, den började faktiskt bli ganska mycket jobbigare. För helt plötsligt så jobbade vi inte i Vattenfall, utan vi jobbade med agila team. Och när man kom där till antingen ett projekt då, eller till teamet och frågade liksom, vart är mina modeller som du ska leverera nu till Tollgate 0? Så sa ju de alltid att, men vi är ju inte där. Ja, men ni måste ju vara där nu. Det står i min process. Ja, men vi får kolla på det där. Kan du komma tillbaka om någon vecka? Så kom man tillbaka efter en vecka och var ju samma svar då igen. Att nej, vi är inte där. Liksom. Du kan inte få den här övergripande modellen som du är ute efter just nu. Vi är på den här lilla saken. Jaha, men vad ska jag göra? Nu börjar jag bli riktigt orolig. Det står ju i min processbeskrivning här att du ska ju nå Tollgate 1 snart. Det nya modeller måste vara levererade. Och någonstans så där så gick den här EA-processen sönder. Då var det ju riktigt tråkigt, kan man säga. Då var man ganska ensam. Ja, det var så jobbigt så att vi skrek rakt ut och sa, nu tar vi ett omtag. Vi ger oss in i vårt EA-verktyg och vi plockar bort modeller. Vi fokuserar på kanske bara 15 riktiga, viktiga kärnmodeller som vi måste absolut ha. Och vi började göra det där. Vi tog in en konsult som kunde mecka i vårt EA-verktyg. Och försökte, vi skulle inte tappa den informationen, det skulle ju Gud förbjuda, då skulle vi vara helt lost. Så vi ville ju förflytta informationen som var viktig för oss in i nya modeller. Det projektet blev väldigt stort när de började beräkna på vad det skulle kosta att göra den här förflyttningen. Och någonstans där så gav vi upp. Och det här var ju egentligen inte speciellt efterfrågat av verksamheten heller. Så det är inte så att någon kände att de ville liksom ösa in pengar på den här förflyttningen i vårt EA-verktyg. Mm. Och det var väl där någon gång som jag tror att jag kom med. Där kom Annika in. Ja, för då går du på pappaledighet, eller hur? Yes, där lämnar jag bygget ett tag. Ja. Bara en kort fråga. Varför kunde vi inte leverera? Vi ska bara ta frågan. Varför kunde vi inte leverera som EA-funktion i frågan? Är man tre personer och ska förvalta så många modeller, så många modellinstanser, som också inte är speciellt förankrade i verksamheten. Så när man kommer där och liksom vill hitta en businessperson som kan signa av på den här modellen, så tittar de på honom så... Ja, jag vet inte vad det är. Ja, men du har varit med på de här workshopparna och du står ju som ansvarig här. Ja, jag känner ju igen det lite. Alltså, men jag förstår inte riktigt vad det är för någonting. Jaha, okej. Okay. Ja, men kan du inte hjälpa mig? Jag behöver ju förstå den här modellen, för jag förstår den inte heller. Alltså då, det gick inte där. Nej. Och under den här våren, så, när du försvinner, så kommer jag in. Och det är ju samtidigt som de här agila teamen börjar bli mer etablerade. De börjar jobba mer på det sättet med Scrum och det är kanbantavlor. Liksom, det känns som det är liksom väldigt mycket dynamik och folk är liksom superpositiva. Och det ändras också i organisationen. Så att... Ja, det blir helt enkelt inte, det blir en helt annan miljö att vara i. Men problemet kvarstår ju fortfarande att vi behöver ju fortfarande
ha en översikt. Vi behöver förstå hur alla de här bitarna vi har hänger ihop. Och då började vi fundera. Någonstans har fritidsledelsen länge jobbat med det de kallar för kundhjulet. Det handlar om att man säger att man söker och inspireras, man bokar sin resa, man upplever resan och man återkommer hem och återupplever sin semester och blir nyfiken på att ska vi göra samma sak en gång till, och sen så börjar man söka igen då till nästa års resa. Så att det här har varit liksom en form och ett sätt som vi fritidsresa har jobbat med jättelänge. Det är liksom alla vet vad kundhjulet är för någonting. Och jag vill också säga att vårt e-ramverk var ju faktiskt upphängt på den vyn. Mm. Vilket gör att det var lite knepigt i vissa diskussioner. Ja. Så då var vi det liksom, vänta nu, kan vi göra det på ett annat sätt? Och jag har ju varit hos flera andra kunder och håller, som jag berättade, utbildningen inom arkitektur och vet att det är ju det här. Det är någonstans, vi måste hitta någonting som gör att det är lätt att kommunicera, som gör att det är lätt att förstå, som någonstans redan finns i organisationen. Så att, utan att kanske vara jättetydlig, det går alltid baklänges att säga att det var så här vi gjorde. Men om man krispar till det lite grann så skulle jag säga att vi letade efter någonting som verksamheten förhåller sig till. Och dels är det här hjulet. Och sen är det reseverksamhet som fritidsresor. Det är sommarsäsong, vintersäsong. Sommarsäsong, vintersäsong. Det är liksom en sån här puls, ett hjärtslag som hela organisationen förhåller sig till. Samtidigt har organisationen 5 säsonger pågående samtidigt. Det här är inget konstigt om man jobbar inom resebranschen. Det är så det är. Man håller på att ha en diffusa idéer om vad som ska hända sommar 19, vad det nu blir. Nu vet jag inte hur jag ska räkna fram. Men 5 säsonger framåt. Och man är precis på väg att avsluta den sista. Den säsongen man precis har levererat och packar upp ekonomin och kollar hur det gick på riktigt. Liksom. Och det där, så andas en reseorganisation. Så att vi sa det, kan vi liksom kombinera den där rörelsen med hur vi hanterar en säsong. Och då börjar man med att man planerar en säsong. Hur mycket kapacitet ska vi ha? Vilka destinationer ska vi vara på? Ska vi flyga dit med egna plan? Ska vi flyga dit med tredjepartspartners? Ska vi ha egna hotell? Hur mycket egna hotell ska vi ha? Hur mycket andra hotell ska vi ha? Och så vidare och så vidare. Och det sker i början. Och sen så prissätter man och produktifierar, sen börjar man sälja och sen börjar man åka på semestern och sen så någonstans så kommer man tillbaka igen. Så vi letade efter den här formen och så började vi labba och började rita. Den här bilden var en tidig bild som beskriver just det här. Här har vi planera, vi har kontraktera, egentligen sourca helt enkelt, marknadsföra, sälja och så är kunderna iväg och sen så följer vi upp. Började liksom leta efter, vi måste lyssna in och höra, vad är det för några sätt som de pratar, vad är det för form man pratar i, vad är det som på något sätt bara kan tas emot utan att vi behöver förklara det. Så då labbade vi vidare och så började vi tänka, hur kan vi då använda den här formen? Och då var vi naturligtvis lite nyfikna på, kan det här bli förmåga, men vi pratade inte om det överhuvudtaget. Ja? Vilka var med i det här arbetet? De som var med, frågan var vilka som var med. Det var jag som jobbade med det. Sen hade vi en chefsarkitekt och så var det en affärsarkitekt som var med också. Som var någon form av core-gruppen. Och det här ska jag säga också, det här gjorde inte vi som fulltid. Utan jag jobbade ju som Daniels efterträdare, eller vikarie, som informationsarkitekt i 2 av de stora projekten. Så att min vanliga dag var ju att se till hur hanterar vi produkter när vi ska köpa upp dem. Hur hanterar vi prissatta produkter? Vad är det för? Ja, hur ser de informationsstrukturerna ut? Och sen började det bli att vi skulle se hur ser integrationen ut mellan de här 2 systemen. Då behövde vi veta lite mer. Så det var liksom det var mina vanliga uppgifter. Och det här var någonstans den där vi borde kunna hitta ett bättre sätt. Vi labbar, vi testar. Och det var här någonstans vi var i den tidiga fasen skyddade av diverse personer som lät oss hålla på. Så här letar vi den här formen då, som sagt, var vi försöker hitta. Och till slut så börjar den där konkretisera sig. Så vi ser att ja, men vänta, vi har ju faktiskt någonting. Vi kan börja prata om det här värdeflödet eller informationsflödet först. Men någonstans i bakhuvudet så var det där övergripande värdeflödet som vi hade och letade efter. Då. Och så börjar vi hitta systemen som finns i de här små burkarna. Så de här små människorna, det där symboliserar det sätt som det här växte fram. Det växte fram inte i en stor workshop vid ett tillfälle, utan i en jättelång dialog med alla som vi kunde tänka oss och ville prata med oss. Vi hade en sån här
såna här bilder på väggen. Nu ser det här jättefint ut för den är väldigt färdig. Men det började med att vi hade några små streck här. Det såg inte alls himla fint ut. Och så började vi prata och fråga utefter de frågeställningarna som vi hade just för den dagen eller för den tiden som vi nu jobbar i de här projekten. Och det där, allting ser så fint ut när det är färdigt, men det var inte alls särskilt fint för mig. Vi visste inte riktigt hur vi skulle göra med formerna. Vi testade, vi var naturligtvis inspirerade av mycket kring grafisk visualisering också. Min kollega till mig, Peter Tallunds, kanske ni känner igen, som har jobbat mycket med liksom rika informationsmodeller. Och hur man kan liksom göra modeller som bär mycket kunskap. Med det i ryggen också försökte vi. Och till slut så började vi hitta formen för att vi kunde hitta förmågorna eller capabilitiesen, även om vi aldrig pratade om det. Vi pratade om grupperingar som jobbar med. Grupperingar som jobbar med prissättning, de behöver det här systemet och de här verksamhetsreglerna. Vi försökte hålla oss borta från de här arkitekturtermerna för att organisationen som sådan var ganska trött på att prata det. Vi försökte hitta verksamhetsord istället. Men det är klart att i arkitekturhuvudet satt ju de där begreppen och det var ju det någonstans vi letade efter. Och så växte det fram och till slut så blev det lite till. Här var vi jättestolta. Oh, vad mycket vi har. Så var det någon som sa, ja, alltså, Fridesresa jobbar ju med resor. Det här är ju destination. Vi har inte ens hittat än, de har inte ens kommit utanför Arlanda ännu. Egentligen inte utanför Münchenbryggeriet skulle man kunna säga. För allt det här är på Stockholmskontoret. Men vi tyckte vi hade kommit långt. Och vi någonstans skapade nytta redan i den modellen, skapade vi nytta genom att tydliggöra integrationerna, tydliggöra beroenden och så vidare. Även om det vi inte då hade kommit utanför Södermälarstram 27. Och sen hela angreppssättet, ändra, testa, ut och visa. Fråga, kan det här vara någonting? Stämmer det här? Och det var ju drivet av de här två stora projekten och sen började vi liksom få mer och mer kontakt så vi började kunna bygga det här. Och någonstans blev det väl kanske att vi började känna att det här kan ju faktiskt vara ett alternativ till det sätt som man hade jobbat med arkitekturen och alla de delarna som vi behöver hålla ordning på. Men inte riktigt få till det förra sättet att arbeta. Då. Så till slut så växte den här fram. Och nu har vi kommit hela varvet runt. Nu har vi liksom, vad behöver vi göra när vi planerar det här uppe? Vad gör vi när vi kontrakterar, när vi konfigurerar, när vi prissätter, när vi gör fina copytexter, alla bilderna, allt vad det kan vara för någonting. Här är vi hela webben, ut mot kunden, här är vi inventories. Här har vi destination. Här har vi 35 stycken olika destinationer som ligger. Mallis är en jätteorganisation, Maldiven har man hyrt ut till en lobby. Eller till ett hotell som hanterar det liksom under, jag gissar att det är så. Det är i alla fall, det är väldigt olika hur de här destinationsorganisationerna ser ut. Och sen till slut så kommer vi tillbaka, vi gör feedback och sen har vi ekonomin här uppe. Så även någonstans fick vi faktiskt buy-in för att fortsätta arbetet. Ja, jo, men det fick det. Det växte ju successivt och man såg liksom värdet av att det här är intressant att se. Men fortfarande ser det väldigt mycket av att det är kartan i sig som är intressant. Det är liksom, nu har vi förstått hur delarna hänger ihop. Sen var det ju några stycken som tyckte att man fick, eller vill du säga något? Jag tänkte på det här att du började sätta upp några på väggarna. Ja. Och det var ju roligt att liksom se att folk faktiskt dök upp i så här grupper och började stå och kolla. Liksom. Ja, okej, det hänger ihop så här. Mycket IT-centrerat i sig, men också verksamheten börjar ju liksom tuffa ner ibland och stå och titta på den här och fundera över saker. Och det är också en del av det här med ändra, testa, dialog och så vidare. Att vi skrev ut de här i A3-er och sen så hade vi med oss det här på mötena när man skulle börja diskutera olika frågor. Så när den första ensamma fisken ritas upp på whiteboarden och man tänker det är ett helt universum runt den som vi inte ens har en aning om, då kunde man lite finna att kanske den här bilden kan vara ett hjälp. Skulle vi kunna starta den här diskussionen på lite högre nivå genom att vi använder oss av den här? Du är också fantastiskt bra på att lämna vintergator överallt. Det är så man kunde liksom gå in i konferensrum. Jaha, Annika var där, för det låg alltid vintergator kvar. Och det som skedde då var ju helt plötsligt att då började det komma verksamhetsfolk som vi inte hade haft med i kontexten och pratat runt det här. Tuffande ner till dig. Du, vi söker Annika. Ja, vadå? Nej, men vi hittar den här. Den här måste ni visa. Ni måste komma och prata om den här för oss. Ja. Jaha, vad jobbar ni med då? Ja, vi är finance. Jaha, och varför vill ni prata om den här då? Nej, vi har aldrig sett något liknande. Det här är ju jätteintressant för oss. Vi måste komma och presentera det här så att vi förstår vad det är för någonting. Det hade inte hänt när vi satt i vårt tidigare verktyg, kan jag säga. Nej. Och det som den där finance-delen resulterade i, som inte vi tänkte då, men
det finns ju hela tiden olika revisioner som görs på bolag. En av dem är i vilka informationssystem gör man ekonomiskt kritiska beräkningar. Här någonstans i prissättningssystemet räknar du fel på marginal. Hur upptäcker vi det? Var upptäcker vi det? När upptäcker vi det? Nu är ni sådana så att ni så fort det säljs en resa så har ni någon form av förväntad marginal som man kan leta efter. Då. Men att kunna visa på det här sättet för revisorer. Det, också, det här ska visa det här för revisorerna. Här kan vi ju verkligen supertydligt se. I det här systemet gör vi viktiga grejer. I det här systemet gör vi viktiga grejer. En annan som också tog den här och var intresserad. Det var de som håller på med informationssäkerhet. Var har vi personlig information? Var har vi personnummer? Är det någonstans här som vi skickar ut personinformation på ett sätt som vi kanske inte borde eller som vi gör som vi behöver berätta? Massa sådana frågeställningar som vi någonstans inte hade med oss i första vevan. Men det blev väldigt tydligt att det här var intressant. Och det där är också lite grann, så att vi höll på ganska länge. Vi kanske hade den här möten med Finance på hösten 2013. Nu så var det finns det ett internationellt ramverk som heter COSO som är ett finansiellt ramverk som handlar om hur man ska hålla ordning på risker i olika typer av finansiella risker. Den konsulten som kom kunde vi säga, men vänta nu, det där COSO, för det nämndes på det här mötet 2 år tidigare, att det här kommer komma. Då kunde vi säga, men här har vi en modell som underlättar när du ska sitta och titta på vad är finansiella risker, vad hanterar man olika frågeställningar och så vidare. Och det gjorde att de fick en betydligt bättre, lättare att få en översikt i alla fall hur man kunde göra den här analysen. En annan perspektiv på det här är ju de som håller på med krishantering på fritidsresor. De kom ju också tuffande och frågade efter, kan vi inte mappa in krishanteringen på varje system? Vad det är för, när det händer något stort, om liksom datahallen går ner, vilka system är kritiska för upp snabbt för att kunna hantera våra kunder? Så de har en egen vy av Vintergatan där de hela tiden ser vilka perspektiv det ligger på olika system eller på olika verksamhetsförmågor. Och där är det ju en jättetydlig prioritering. Vi ska fortsätta kunna kommunicera med kunder, vi ska kunna fortsätta flyga, ta hand om alla transporter som pågår, vi ska kunna fortsätta vara närvarig på nätet i form av att kunna sälja och kunna liksom kommunicera. Och det kunde vi rita in här, så det var ju till och med att vi kunde säga timmar. Första timmen ska det här upp och så vidare liksom. Det blev en massa sådana följdeffekter av det där att vi glömde bort. Men vad det där är att kunna ta de här och skriva ut dem och så vidare, det är ju att vi någonstans gör det här fysiskt. Vi har inte gömt i det här digitala verktyget som bara några stycken hittar in i. Utan vi lämnar ut det. Kan det här vara intressant? Kan det här vara intressant? Och jag kände som vi gick runt med sådana här... vi delade ut många papper under den här tiden kan jag säga. Men sen var det några stycken som tyckte att den där detaljerade bilden, det är för mycket. Nu har IT varit ute och gjort någonting igen. Det här, Så då backade vi tillbaka och sa att nej, men vänta, det här är inte en IT-vy. Det här är verksamhet. Visar ur ett perspektiv. Lite lätt frustrerad satte jag mig hemma och så ritade helt enkelt seriedubbar. Där man kan se, här är planeringsfunktionen, här är kontrakteringen. Här har vi hela magin kring hur vi produktifierar och konfigurerar. Här sätter vi, då har vi priserna. Här är vi priser, här räknar vi kostnader. Här gör vi alla fina texter, alla fina bilder. Allt det där som måste vara på plats för att vi ska kunna få upp det hela. Då. Sen får vi ut det så att det blir säljbart. Här har vi en kund som sitter och browsar och söker. Här sitter vi och gildar. Det här blir sista minuten. Om vi har räknat fel från början. Här vill man naturligtvis inte hålla på med så mycket. Man vill ju träffa rätt från början. Om vi inte säljer så mycket så har vi kampanjer. Och till slut så är vår glada kund, han eller hon har fått sin resa och är på väg. Med allt vad det innebär, vi checkar in, checkar ut, tax-free, ni vet allt det där. Transfer och alltihopa. Och sen är vi på plats. Vi badar och har det trevligt. Men vi ska också ta hand om våra guider. Vi ska se till att de har det bra, de vet var de ska vara någonstans. De har bemanning och allt vad det kan vara för någonting. Och till slut så åker vi hem. Och då får kunden göra utvärderingar och så funderar man på vad betyder det här för oss. Och sen tar man ett varv till. Och den här bilden använder vi ett tag ganska mycket för att någonstans få folk att ja, men det här är inte konstigt. Så att man kan hitta hem i den där bilden igen. Då. Och i mångt och mycket så befäster de här bilderna där vad den här snurran betyder. Nu kan man nästan faktiskt bara rita upp. Eller man kan se att folk pratar. Men vänta, vi är här. Ja, men nu håller på med pricing. Och då måste vi... Nej, nu gjorde jag fel faktiskt.
Nu vi håller på här, så går flödet så här och då är vi här någonstans. Så vi har någonstans en mental bild som vi kan tillsammans prata om. Och vi vet vad vi menar när vi sträcker ut handen åt något håll. Och det har inte jag varit med om så tydligt, baserat på mitt jobb som jag har gjort tidigare i alla fall. Och sen kan man också göra så här att man kan ta bort alla de detaljerna. Det gör sig lite bättre när man ska jobba med kanske heatmaps och sådana grejer. Och där, nu har vi en förmågekarta. Och någonstans så är det ju samma bild, men vi har tagit bort saker och ting. Men skulle vi vilja öppna upp någon av de här, så kommer vi ju hitta samma IT-system. Vi kommer hitta samma verksamhetsregler, samma gäng som sitter och jobbar och så vidare. Det är bara en annan version av ett annat sätt att visa samma sak. Och sen så är väl det här lite grann ett exempel på att det behöver inte vara så... man kan visa arkitektur och man kan hantera arkitekturmodeller på många olika sätt. Här firar vi version 50. Och då bjöd jag på chokladtårta och kaffe. Kaffe hade vi faktiskt automaten, men chokladtårtan kom från mig. Nej! Så. Och så satte vi upp liksom de här på vår lilla vägg bakom oss där arkitekturgänget satt. Och nu var det en ny kategori människor som stannade och undrade, vad är det här för någonting? Men jag tror man ska ha lite glimten i ögat när man gör det här också. Det behöver inte vara så fikantigt, det behöver inte vara så grått. Det kan vara lite rosa presentpapper, för det ger andra ingångar till hur man kan prata om det som vi faktiskt vill dela med oss av, nämligen hur den här organisationen hänger ihop och hur vi försöker förändra den till någonting bättre. Håller du med? Jag håller med. Nu har du kommit tillbaka. Ja, det är nog ganska sent skede. Ja. För det här är väl när Vintergatan egentligen har tagit ännu mer form och har satts i organisationen. Och vi jobbar med businessinitiativ egentligen, kan man säga. Och här ser man ju Vintergatan, som du sa. Bara genom att rita upp den här cirkeln så vet ju alla vart någonstans vi bör befinna oss. Och sen kunde vi då rita scenarion och olika saker och bara sätta upp post-it-lappar och säga, vad behöver vi göra i det här området? Vad händer här? Och gå igenom ett helt verksamhetsflöde tillsammans med en businessägare ganska snabbt för att bara se, är vi på rätt, förstår vi det här rätt nu, vad du vill göra för någonting? Och börja mappa ut var saker och ting behöver förändras för att stödja större initiativ. Och det här var faktiskt, apropå frågan om affärsmodeller, det här var en tanke kring hur man skulle kunna ändra sätt som man gjorde vissa saker kring hur man får kapacitet. Och sen gjorde vi en andra delar. För att när vi väl hade den här bilden på plats så kände vi liksom att den är ju intressant. Det är ungefär som en karta. Ett tag är det ju jättespännande liksom att titta på kartan och hänger ihop allting. Och sen så är den ju där. Och så kanske man börjar ställa frågor till den kartan istället. Om vi vill cykelsemestra någonstans så kan vi leta då, så tittar vi på specifika saker. Liksom. Här försökte vi se, okej, men hur kan vi titta på de här fasta teamen som vi pratade om att vi hade skapat i den här organisationen? Ja, då var det ganska... Det här var en av våra första... Vi blir bättre på att göra de här bilderna. Men det här var första försöket när vi liksom la ut. Liksom, här har vi ett gäng som heter produktion. De ansvarar för de här delarna. Här är produktion 2. De ansvarar för den där. Så kunde vi liksom synliggöra var teamen arbetade. Och också synliggöra hur hänger teamen ihop. För men om det här gänget gör fiffiga saker som de vill kunna sälja här ute. Ute i kunden via webbsidan och så vidare. Men det spelar ingen roll hur bra grejer de gör om det inte är så att vi kan få igenom samma förändring, samma möjlighet att se på produkten i vår prissättning till exempel. Så plötsligt kunde vi liksom se beroenden emellan, att vi måste tänka mer i ett flöde. Även om det tog ett tag innan vi kom dit. Sista delen av föredraget handlar om vad som händer när man får till det där flödet. Men det här är den första bilden av det. En annan ganska tidig bild var när vi försökte lägga upp projektportföljen i Vintergatan. Så det här är när vi försöker ringa in de olika pågående projekten. Det är väl någonstans där när man börjar inse att man har väldigt många pågående projekt samtidigt och man kanske inte alltid lyckas leverera. De här två kartorna tillsammans blir väldigt kraftfullt, för då börjar man förstå på en högre nivå vilka projekt som berör vilka team. Och kanske förstår varför vissa team inte lyckas leverera. För det är 5 projekt som samtidigt vill ha någonting från det teamet. Det blir väldigt väldigt visuellt tydligt. Precis. Behöver nästan inte förklara för någon att det här blir jobbigt när man kan se det på en gång. Och här började vi väl också försöka liksom
använder kartan till att, men kolla, vi kan se det här på ett bättre sätt. Vi kan titta på, när ni prioriterar de här projekten, skulle vi kunna liksom göra det på ett annat sätt eller hitta en annan sekvens i hur de görs, eller kanske skära projekten på en annan led. Och nu har vi då kommit, när vi är framme med de här bilderna, så har, jag vet faktiskt inte riktigt, jag är inte med på baksidan, men vårt arkitekturteam, Daniel är tillbaka, vi har fått en integrationsarkitekt också, och Mats har blivit chefsarkitekt under den här tiden också. Men nu formar vi ett team som tillåts också vara, jag var nog giltig, men vi hade en kammantavla och vi var liksom någonstans styrda av vad är det som, vad behöver man hjälp, snarare än att vi var styrda av en stor roadmap där vi skulle liksom göra saker och ting. Så vi hade en möjlighet att kunna lyssna runt och se till vad kan vi göra den bästa nyttan då. Det är väl också här någonstans som, nu har det verkligen tagit fart, så nu börjar ju uppdragen egentligen strömma in mot arkitekturgrupperingen. Mm. Nu vill man verkligen ha med oss projekten, för vi har någonting riktigt bra att komma med. Precis. Jag frågar, hur är verkligen förflyttningen, alltså, i frågan? Är det mer mot verksamheten och mindre från IT så att säga? Eller liksom, vilket håll kommer liksom uppdragen ifrån? För förut kanske arkitektur var mer än IT. Ja. Man hjälpte utvecklare och ta fram systemarkitektur och så vidare. Nu, var det förflyttat sig mot verksamheten istället? Frågan är, ja. De har mycket mer autonoma med teamet. Ja. Frågan är hur våra uppdrag och vad vi fick göra, hur det skilde sig. Jag skulle säga, till att börja med blev det väl att det blev drivet utifrån att teamen frågade oss. Håller du med? Eller? Ja, till viss del. Men jag skulle säga att det är deras produktägare som frågar. Och ofta då kanske en produktägare via någon högre nivå. Som säger att ni får inte glömma att ta med en arkitekt när ni gör det här. För de kan faktiskt hjälpa er. Vi behöver ju någon som egentligen godkänner våran tid då också. Mm. Fast jag tror att det är vid den här tiden rent. För det alltid, brukar alltid vara en sån här fråga om hur man finansierar. Jag tror att vi vid den här tiden hade ganska fria tyglar på att använda vår tid som inte var Ja, vi hade väldigt fria tyglar att egentligen hjälpa verksamheten. Ja. Så att vi var inte så himla styra hela tiden att rapportera på något projekt, utan vi var alltid tillgängliga till att hjälpa till utan att behöva ta frågan kanske allt om vart pengarna i slutändan ska tas från. Mm. Vad som händer med alla andra modelltyper? Det är en väldigt bra fråga, för det är ungefär här någonstans också som vi börjar känna att vad ska vi göra med det gamla verktyget? Och någon gång under hösten, när vi har hållit på med Vintergatan kanske i några månader, 6 månader kanske, någonting sånt där, då gör vi faktiskt ett utdrag på alla systemen som finns i e-verktyget och så betar vi av. Och då ser vi att vi har mer grejer på Vintergatan än vi hade i e-tolet. Och det någonstans blev en sån här, ja, jag vet inte riktigt. Och vi har ju kopplingarna mellan systemen också. Ja. Och vilka integrationer som går. När räkningen kom in för det gamla e-verktyget efter att Vintergatan har varit igång ett tag. Och vi såg att det kostar ganska mycket att ha kvar det här verktyget. Men jag har faktiskt inte tittat in i det på bra länge nu. Mm. Och vi hade också tagit in ett mer lättviktigt sätt att ha kanske andra modeller än bara Vintergatan dokumenterade. Mm. Så tog vi faktiskt beslutet att nej, vi behöver inte ha kvar det här. Jag vet inte om vi kommer in mer. Vi kommer. Mm. Ja. Ja. Är det så att den stöds av liksom någonting som faktiskt håller rätt informationen i den här, eller är den bara utritad i ett nyverktyg? Frågan är hur den här Vintergatan stöds, eller hur den egentligen förvaltas och tas om hand. Ja. Det är helt enkelt så att det är en visiofil som vi sedan gör en pdf av. Så enkelt är det. Sen har vi en wiki, vi kommer till det, där vi hanterar liksom textuella beskrivningar av Vintergatans delar, men även av alla ingående system. Så att den här dokumentationen som tidigare skedde i ett e-verktyg av 3 personer som satt och skrev ensamma, görs nu av, jag vet inte hur många människor, men det är en wiki där de olika teamen har sina ingångar till sina sidor. Så är man systemansvarig, då sitter man och skriver på systemansvarig på sin systemsida. Är man integrationsansvarig, då är man ansvarig för tjänsterna. Och då använder man informationen som står om det här systemet och om det här systemet. Man gör länkar som en wiki funkar. Så helt plötsligt har vi fått ett sätt att dokumentera informationen, men det görs av de som kan det bäst. Det betyder det att du kan ställa frågor in mot det här eller att du kan plocka det automatiskt från det?
Nej, inga sådana här utdrag som man kunde göra ur ett e-verktyg. Utan vi får titta på hög nivå och se vad är det som påverkas. För det är oftast det man är ute efter avfall ju. Vad får jag för påverkan när jag börjar rycka här borta? Mm. Och det ser jag ju ganska väl på Vintergatan. Jag kan se vilka saker som flödar ut från system. Lite olika färgkodningar beroende på vilken information det är som flödar ut från systemet. Och så får man göra analysen från den nivån. Och prata med folk om man inte börjar känna att här är någonting som saknas liksom. Mm. För den här förändras ju hela tiden Vintergatan. Vi lägger till nya integrationer mellan saker när vi upptäcker någonting. Liksom. Vi kommer, jag kan hoppa vidare. För då är det väl lite grann det här vi kom fram till att vi någonstans gjorde. För helt plötsligt så märkte vi att mellan kvart i nio kanske och kvart om nio, halv tio så stod vi på plan tre vid kaffeautomaten. Och så bara pratade vi med. Och det är ju det härliga med att vara en organisation där många, där alla, nästan allihopa sitter i samma hus. Vi hade ju betat av de flesta stora projekten, de som inte hade tid att träffa oss när vi skickade bokningar för att vi ville ha en halvtimme eller en timme för att ha en dragning om arkitektur, kan jag inte säga ordet. De träffade vi, hur går det för dig? Fick du hjälp med den grejen? Hur pratar du med dem? Så kommer den. Det var egentligen där vi plockade in våra uppdrag till. Arkitekturfunktionen. Vi stod vid kaffemaskinen och så kom någon och sa du, vi såg ju det här igår. Skulle inte du kunna hjälpa oss? Vi tror vi saknar lite saker här. Eller kan du titta på det här? Ja, men jag kan lägga lite tid på det så får vi se hur stort det är. Liksom. Mm. Och det var där som den där grejer som att vi har en idé. Vi skulle kunna göra så här. Kan ni hjälpa oss? Ja, men vänta, då kan vi se vi kan göra. Så kan man ju nästan skissa där och då. Så att det var verkligen en från den här formella arkitekturprocessen som vi hade innan, den var jag egentligen inte riktigt del av, men sen började vi lossa det här och helt plötsligt så var vi var med i idédiskussionen. Antingen så fick vi vara med och se om vi kunde bekräfta dem eller verifiera dem, eller så var det vi som chippade in en tanke till att vi var med och stötte hela den här processen. Och istället för att tänka att vi liksom jobbade mot att se till att vårt verktyg var full uppdaterat, så jobbade vi mot att skapa en bättre verksamhet, en bättre upplevelse för kunden eller vad det nu handlade om. Men mycket mer informellt, men mycket mer effektivt och engagerat och nära. Så den här blev, det var också en sån här sak som vi upptäckte. Helt plötsligt har vi kontakt med allihopa. Och så dricker vi kaffe hela morgonen. Det är en liten sån sak att tänka på. Men den här, på den här kan du ta. Ja, det här är väl egentligen bara en övergripande beskrivning vad vi känner att Vintergatan har gett oss då. Find the business context. Vi vet ju alltid vart någonstans olika system stödjer för business kontext nu. Och det är ju jätteviktigt när man för diskussion med någon att veta vart någonstans, var kommer du ifrån när du pratar om de här sakerna liksom. Just kanske angående begreppsförvirring. Jag vet att samma saker heter det och det heter det. Men vet jag bara att du rör dig här uppe så löser jag det i mitt huvud. Vi har också hittat våra verksamhetsförmågor eller business functions. Visserligen från liksom ett IT-drivet perspektiv, men någonstans har ju verksamheten nu börjat känna igen sig ganska tydligt. Vi börjar kunna använda Vintergatan för att ta fram roadmaps eller målarkitektur. Vi hittar våra integrationer där, både punkt till punkt integrationer. Vi hittar våra tjänster. Och vi har också börjat jobba med eventdriven arkitektur, så vi hittar också våra viktiga business-event. Som också är samstämmiga med det som verksamheten menar. Så att våra liksom integrationsevent stämmer väl överens med vad verksamheten menar om en sån händelse. Och vi har också börjat beskriva beskrivningar av vad de här verksamhetsområdena är i den här wikin då. Och vi lyckas ju också alltid hitta vem som äger saker i verksamheten. För jag hittar ju alltid den här verksamhetsförmågan här. Just det är den här personen som är ansvarig för den. Så att det är lätt att liksom ha hela kartan framför sig. Så att all in one står det här. Jag tycker det är ganska beskrivande. Ja. På ett skala 1-10 är kunskapen om vem som äger vad. Ja. Alltså hur mycket kunskapen om vem som äger vad? Att kunna prata med rätt person egentligen. Ja, den är ju jätteviktig. Att på en gång kunna veta vem jag bör tala med runt ett visst område. Antingen om det är ett team eller om det är en verksamhetsperson som jag behöver prata med för att förstå någonting. Det underlättar ju hela din världsbild när du bara kan gå
Du vet vem det är och kan gå och prata med den personen. Och nästa steg är att kunna säga att du ska prata med den. Så man inte ens vara med. Det kanske inte alltid vi lyckas med det, men det är väl någonstans en idé om att faktiskt skapa den här förståelsen över sin egen organisation. Så att vi inte behöver vara arkitekter som tolkar hur allting hänger ihop, utan att vi ger tillbaka det, tänker jag. Ja. Det verkar ju olika perspektiv där. Den som har förmågor och som, den som egentligen visar en informationsstruktur. Ja. Är det fortfarande en logisk nivå eller har ni, för ni pratar system också? Är det också en fysisk? Frågan handlar om vad det är för, om det är en fysisk nivå också eller vad det är egentligen, vad är det man ser? Och det är det som är det häftiga, tycker jag, med förmågor, att du kan klara av att visa många olika perspektiv men fortfarande har samma struktur, samma grundstruktur. Men det vi inte har, det är infrastruktur, alltså en integrationsplattform syns inte här, utan allting som har någon form av logisk del i, så där man ändrar om någonting, det finns en logik, de är representerade i Vintergatan, men sånt som bara skickar saker och ting, det har vi inte med. Så att även om det ligger en Rabbit MQ integrationsplattform på den här sidan, den syns inte, men däremot syns tjänsterna och det syns vilka system som de här tjänsterna kommer ifrån. Vad det är svar på frågan? Men vi har ju pratat mycket om den här vicken. Jag undrar om det är nästa slide. Ja, det är nästa slide. Ja, för någonstans börjar vi känna att okej, vi har gått från någonting där vi hade liksom koll på varenda mutter liksom, till någonting där vi har väldigt bra övergripande koll, men någonstans har vi ju ändå detaljer som vi behöver veta också. Och då tog vi fram, när vi då kastade ut där verktyget, att men vi måste ju ha någonting annat också. För vi beslutade att gå mot en wiki. Och där kan jag då, och då blir mycket av ägandskapet runt vissa modeller, som exempelvis informationsmodeller och sånt, det hamnar inne hos teamen mycket. Jag är ju fortfarande informationsarkitekt, så jag är ju väldigt intresserad av att se vad de har. Jag hjälper gärna till när de säger att de behöver hjälp med saker, kanske för fina informationsmodell. Och de, i slutändan så finns den då på wikin. Mm. Och wikin har också, vi får se om vi har det någonstans här. Ja, där beskriver vi också våra tjänster, de tjänster som faktiskt är fysiskt implementerade på en integrationsplattform. Så där finns ju också våra scheman, våra spesar på olika saker och ting. Så att vi hittar ju den nivån också ihophäng mot en verksamhetsförmåga. Och vi har öppnat upp att det är integrationsarkitekterna som sitter och skriver in det där. Eller vilka de är. De sitter ju dels centralt, sen finns det kanske några i teamen. Det är lite dålig koll på. Men poängen är att det är många som jobbar in mot samma informationsmängd. Istället för den här tidiga att man skulle tratta allting via tre personer. Och då tappar man ju en massa kunskap när man till slut bara får ska skriva in saker och ting och inte riktigt ha förståelse över kontextet och sammanhanget och om det här är rätt fortfarande eller inte och så vidare. Ja? Kommer den här frågan på köp eller på som ett brev på posten, hur kvaliteten i beskrivningarna, hur gör ni för att modellen håller rätt kvalitet? Alltså, ja. Frågan är hur vi säkrar att den här modellen håller rätt kvalitet och dokumentationen håller rätt kvalitet. Och jag skulle vända på det. Det är inte en sån fråga. Vi beskriver det vi vill berätta om modellen. Och om det är så att det inte räcker, då kommer någon antal frågor oss. Och så berättar vi det. Har vi berättat det tillräckligt många gånger så får vi lägga till det. Tror du egentligen det som vi som arkitekter nu för tiden egentligen ser att vi vidmakthåller kvaliteten på? Mm. Det är två versioner av Vintergatan. Mm. En där vi har systemen och en där vi har våra businesskapabiliteter. Det är det som visar till att alltid hålla fräscht. Det andra är teamansvariga, verksamhetsområdesansvariga som känner att här måste jag ha en strikt processbeskrivning. Då ansvarar de för att se till att vicken håller den nivån som de behöver. Mm. Och sen har vi såklart kvaliteten på våra interface, men det är ju vårt integrationsteam som ser till att kvaliteten på det är bra. Ja. Mycket möjligt. Jag ska bara repetera så de där borta hör också. Man skulle kunna ha infrastrukturen som hur de fysiska, vad säger man? Ja,
Då avslöjar man sin kunskap när den togs ut. Nej, men hur de fysiska delarna i arkitekturen också hänger ihop. Och där, vi har ju inte jobbat så mycket åt det hållet, eller hur? Men det känns som att Operation har god koll på det. Eller? Ja, alltså, Operation har god koll på det såklart. Jag vet inte hur de har god koll på det, men om de skulle kramla Vintergatan, det är mycket möjligt. Det är inte där vi har börjat borra liksom. Nej, men för det som ni nämnde. För det ni nämnde att om nu bulgrejer eller någonting rasar och sen så ska det upp igen. Då ska det startas igång sen. Men det är ju fysiska grejer som ska startas där i rätt ordning. Ja. De ska ju följa det som vi har här. Frågan är hur man fysiskt tar hand om Men när du säger fysiskt, menar du systemen då eller? Eller menar du? Ja, okej. Okay. Ja, det är den nivån. Mm. För du hittar ju alltid systemet här. Och om du går in i liksom operations-världen så hittar du ju systemet och då ser du vad det sitter kopplat mot liksom. Ja, det är en nivå som vi inte har rört oss på här. Jag vet inte om jag får in det i den här. Nej. Och det är väl någonstans drivet av vad var det för utmaningar vi hade när vi gjorde det här. Och den utmaningen, jag upplever att det var inte ett problem. Man hade koll på det. Grejerna funkade, det tuffade på. Man var trygg med hur det hanterades. Sen kan jag säkert tänka mig att man kanske har nytta av det. Men vi har inte gått och missionerat där man inte har bett oss. ska vi ta det sista? Nu har vi faktiskt pratat om vad som har hänt från 2013 och fram till ungefär början av 2014 skulle man kunna säga. Då. Och gör man en lite grann reflektioner och steg tillbaka så kan man väl säga att det här handlade väldigt mycket om att för vår del göra någon form av bottom-up beskrivning av vad är det för någonting vi har. Hur hänger alla delarna ihop? Informationsarkitektursystemutveckling var mycket, vi var inblandade i det projekt. Vi hittade den här övergripande värdeflödet och det här hjärtslaget som jag pratade om, den här takten sommar-vinter. Den någonstans, den hänger fortfarande kvar, den har inte ändrat sig. Och den har inte ändrat sig ens idag. Det är samma struktur som vi tog fram på det där pappret ganska snabbt, för det är så man bedriver den här businessen. Mycket handlade om systemintegrationssystem. Den här agila förändringen var ju en del som påverkade jättemycket hur vi kunde jobba och vad vi fick för möjligheter. Och det handlade väldigt mycket i det här läget om det nuvarande läget. Hur hänger grejerna ihop idag? När vi har haft en 10 minuters bensträcka som vi ska ha nu så kommer vi berätta vidare vad som hände fram till 2014 på slutet och under 2015. Och då har vi lite andra grejer som händer. För att det här är ju ingenting som... Man skulle kunna säga att nu är vi klara. Men det är inte så det här funkar. Det är ju någonting som pågår hela tiden. Det som ändrar sig är att vi får nya möjligheter och påverkar på andra saker. För vi har lärt oss andra nya saker. Vi ser nya mönster. Det är det som är så spännande. Och allting handlade mycket om att ta alla de här bitarna man hade och stoppa dem i sammanhang som hänger ihop i det stora sammanhanget, som i det här fallet var det stora värdeflödet eller den stora bilden. Då. Och en liten repetition. Vi gick under den tiden från att sitta där uppe närmare och närmare och närmare och så landade vi här nere. Nej, fel. Fick jag inte ljud? Inget ljud. Ja. Så. Om ni inte har några frågor så skulle jag föreslå att vi tar 10 minuters paus och tillbaka här 7:02. Ja, okej. Okay. Kanske inte en fråga, men jag ser den där cykeln, det är ju en CRM-cykel, så det skulle egentligen funka på vilket företag som helst, eller? Det är gamla porter, vet du. Mm. R&D, production, sales, alltså det här är samma. Mm. Men de kommer komma i olika ordningar och på olika sätt beroende vilken typ av verksamhet du har. Men visst är det det? Det är ju inte jättemycket saker som är nytt under solen. Det är ju inte bara fritidsresor längre som kör Vintergatan. Nej. Som är en intressant modell. Det finns ju flera andra företag som har insett att de har också ett liknande flöde eller en takt. Och under resten får ni jättegärna kika lite grann på modellerna och vi hänger väl kvar här och tittar lite. Sen glömde jag säga också att ni får ju presentationen också skicka till dem. Jag såg att den blev utskickad. Vi är tillbaka 2-3 minuter över 7. Bra. Perfekt. Nu kör vi vidare. Vad roligt att det är så många som är kvar. Ja. Ta det som ett gott betyg. Inte helt uttråkade nu.
Vi tänkte att vi skulle gå vidare, för när vi nu var 2014 där, vi tänkte liksom att vi hade kommit till det här läget där vi någonstans kunde göra allt det här. Vi var proaktiva, vi hade en bra översikt, vi jobbade med scenarier, så vi jobbade ihop och vi hade ett gäng som tyckte att vi var härliga att ha att göra med. Då stannade vi liksom inte. Sen då fortsatte vi tänka, hur kan vi använda det här på olika sätt? Och då dök det upp lite olika varianter. En var att försöka, och det här var också i diskussioner med den här gruppen som man ingick i. Det fanns idéer om att man skulle konsolidera, man skulle ha gemensamma system och massa sådana, ni vet, ni som är en del i en större grupp vet hur det kan komma idéer, då ska man försöka förhålla sig till dem, argumentera för sin sak och så vidare. Och en sak som vi såg ganska snabbt, det var att vi skulle ju kunna göra heatmaps här ganska enkelt. Så liksom, vad är det som funkar bra i den här organisationen? Och vad är det som funkar lite mindre bra? Och vad är det där vi har riktiga utmaningar? Så det började vi liksom försöka introducera. Så skulle vi kunna se det på det här sättet? Kan det här trigga att vi behöver göra någonting? Eller visa att vi har gjort någonting eller något liknande? Jag skulle säga också att en anledning till att man satt i det här första stora EA-verktyget var ju att man ville kunna driva målarkitekturen utifrån det verktyget. Då. Och man gjorde några initiativ, det var bland annat de som du var inne i och var informationsarkitekt och jag också. Men någonstans avstannade våran förändringsfart. Och sen började det bubbla lite från verksamhets- eller från gruppsidan då, att ska ni inte göra de här sakerna? Och då ville vi börja liksom kunna använda Vintergatan såklart för att visualisera vart vi ville ta vägen och vad som fungerade bra. Så då började vi jobba med de här mot verksamheten för att liksom få in, vad tycker ni liksom? Mm. Vad vill ni förbättra? Hur ligger vi till liksom just nu utifrån de projekten vi har drivit? Precis. Och vi jobbade också med olika scenarier och lösningsalternativ. Och vi blev, som vi sa då, inkastade i förfrågade om vi har en idé. Liksom. Jag tänkte så här, typ så här, nästan så att det var någon, kom. Och så stängdes dörren och så skulle man kunna göra så här? Liksom? Så lite snabba skisser, lite snabba idéer om hur man skulle kunna verifiera en tanke om att något skulle kunna göras bättre eller sämre. Så att vi var med i helt andra typer av diskussioner. Och sen igen då, de här papperna vi delade ut, de blev liksom de här skissblocken för skulle man kunna göra så här, kan man ändra lite grann. Och med varje idé eller varje ny grej så blev det också troligtvis att vi lärde oss någonting nytt som vi kunde komplettera den här bilden vi hade. Så vi liksom på något sätt byggde hela tiden via ett antal olika frågeställningar. Och någonstans blev efterfrågade. Det var väl här någonstans också som en av de som satt på en av personerna i ledningen på IT-gruppen sa att skulle man inte kunna liksom tänka sig att ta någon form av sån här bläcktest? Om man har en ny idé, skulle man kunna släppa ner någonting typ som bläck och så skulle man kunna se hur den här förändringen skulle kunna slå i Vintergatan. Så man följer liksom, om vi ändrar någonting här, skickas iväg hit, vad får du för påverkning och så vidare. Den tanken började komma, liksom, att se att det här är faktiskt ett material som du kan ställa frågor till och göra snabba analyser. Ja, exempelvis det här som är ett scenario över någonting som verksamheten vill göra. Det tror jag att tidigare så var det ganska svårt att presentera det här för en verksamhetsperson. Liksom, att hur mycket är det? Hur många system är inblandade? Hur många saker blir som det slår på? Men det här är ju väldigt lätt för någon på den nivån att bara jaha, det var allt. Det berörde allt. Okej, okay. Då förstår vi. Det är stort liksom. Nu förstår vi det. Vi anar ju det. Men nu ser vi att det verkligen är så här. Ja. Och det blir också, som du säger, det här bläcktestet. Liksom, att vi kunde göra det väldigt snabbt. Det tog ju inte många dagar att ta fram något sånt här. Liksom. Kanske gå och prata med lite folk. Förstå, är ni inblandade i det här? Ja, det är vi. Okej, okay, ja, då ska vi ha en lapp där också. Liksom. Mm. Börja kunna labba lite grann med det som jag tycker är spännande. Nämligen att vi kan särskilja på olika produkter. Här, ni, Fritidsres, jobbar ju med massa olika saker, men hotell, flyg och utflykter är liksom någonstans en beståndsdelar som kommer igen. Och hur man hanterar flyg skiljer sig ganska mycket från hur man hanterar hotell. Det är också en sån här grej som inte är så lätt att visa i de vanliga bilder. Men här kunde vi liksom säga det gröna för mig var nu är det här olika kapaciteter, men vi kunde göra delar. Vi tittar bara på flyget, vi tittar bara på hotellen, hur hanterar de sig? Så beter de sig på olika sätt i samma ställe i processen.
Och då kommer vi till ett annat lite mer konkret exempel på hur vi gjorde när vi fick frågor om nya idéer. Och det är du som har gjort den här, så jag tror jag lämnar det här till dig. Ja, men jag ska bara sätta in vad det var för någonting. Det är events. Ja, men det är ju utflyktshantering. Och här är väl helt enkelt produktägaren för utflykter som vill göra någonting och frågar oss vad innebär det rent praktiskt, eller vad innebär det liksom. Och då börjar vi kolla, då har vi sågat bort allting som inte berör utflykter. Så vi har liksom en avskrapad vintergata som bara visar hur utflykter flyter igenom hela verksamhetsprocessen. Och kan då prata med olika produktägare, så att hon som... Nu blir det förvirrat, för vi har ju produktägare på alla nivåer nu när vi är agila. Man ser att hon som äger utflykten, hon är en strategisk produktägare. Och det här är de som äger respektive förmågorna. Och då kan vi gå och prata med Ronny och säga, du, vi har ju hört att det är lite knepigt här. Ja, men det är de här sakerna. Så kan vi liksom lätt skriva ner saker här. Och liksom hitta vad som är knepigheterna på en väldigt hög nivå. Och sen utifrån det här då, gå och prata med den strategiska businessägaren och säga, du, nu har vi gjort en liten lätt analys här. Vi tror så här, och det finns knepigheter här. Vi kan komma runt dem. Vi får hitta på lite nya saker här och utveckla saker. Men det här kan nog faktiskt bli... Och nu ser vi inte roadmapen här, men vi byggde oftast en roadmap utifrån det här och tog fram lite olika förslag som de kunde då värdera utifrån kanske vad de fick för nya verksamhets- eller businessförmågor mot hur mycket kostnader vi trodde på en väldigt hög nivå att det skulle generera. Och här är väl också så att vi har gjort någon form av heatmaps-markering, att de gröna grejerna tror vi att vi ganska lätt kan få igenom de här nya idéerna, men de som är vita är lite mer osäkra, vi vet inte riktigt ännu. Så det är också ett sätt att signalera hur pass säker är vår analys och hur pass, vad tror vi om det här egentligen? Och det som egentligen var ganska nytt med den här utflyktsprocessen, det var ju både att vi hittade ett helt flöde genom hela verksamheten. Vi kunde mappa ut dem som faktiskt var produktägare, samt att vi började jobba med något vi kallar koordinator när vi körde de här projekten. Att vi släpper lös teamen, men vi har någon som koordinerar allting så att vi vet vem ska göra vad ungefär när. Liksom. För här ser ni typ exempel på där 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 team är inblandade. Jag skulle säga att Fritz har varit väldigt bra på att jobba i en kapabilitet. Där levererar alltid teamen. Det svåra är när vi får ett flöde över flera saker. Då blir det svårt. Då behöver vi någon som kliver in och hjälper till att koordinera saker. Och sen så är arkitekten med och pratar och diskuterar om hur man kan hjälpa till. Och just mellan gränssnitten mellan var man ju också en viktig del i det. Ja. Det här är ett annat... Man kan väl säga så här också. Att du sa att vi gick hela vägen igenom. Och det stämmer inte riktigt. För det finns faktiskt ingen follow-up. Och här är det ingenting. Vi trodde när vi gjorde den här analysen att men det är lugnt. Så länge vi bara hanterar samma sak så kommer vi inte behöva ändra någonting här uppe i data warehouse och ekonomisk rapport och så vidare. Men ack vad vi bedrog oss när första utflykten hade levererats. Helt plötsligt så stämde inte alls rapporten och det blev rabalder blev det väl inte. Men någonstans inser vi att ja, tittar vi på den här bilden så fattar vi ju, vi tittade aldrig. Vi gick inte så långt för vi litade på att det inte skulle bli något farligt för det var samma sak. Men i det här så ändrade vi saker och ting och då var vi tvungna att gå in där också. Så att om man kikar på nästa bild som en ännu mer komplicerad variant av egentligen samma sorts kravdokumentation. Där vi har tagit bort allt det som inte har med den här utmaningen att göra. Och vi tittar in i varje förmåga och skriver saker och ting om vad vi tror och vad vi tänker och så vidare. Och här har vi lärt oss läxan, så här går vi hela vägen upp och gör analysen hela vägen till follow-up. Man lär hela tiden. Eller hur? Och den här bilden är en ganska stor förändring som skulle göras och det som håller på att göras just nu. Och grundidén och grundstrukturen på hur den skulle göras i ordningen kunde vi visa den här. Jag vet, det kanske inte är så talande för er, men den här håller väldigt mycket information, väldigt många beroenden och väldigt mycket kunskap på en sida. Sånt som är svårt att få till, tycker jag i alla fall, när man ska göra kravdokumentation och det blir långt och man byter perspektiv och tittar på processen och tittar på informationsflödesystem och ser plötsligt så har man en massa olika bilder som inte riktigt sitter ihop. Här sitter den ihop. Utgår ni från de stora och plockar bort saker? Ja. Eller hur? Går in i det dokumentet och så gör ni... Ja, jag tar en kopia och så rensar jag bort allting jag inte behöver för den här specifika vyn egentligen. Och sen så kanske vi lägger till lite nya saker som
här finns väl aktiviteter och sånt tillagda andra perspektiv så att vi får helt nya samt eller externa partner som vi inte haft tidigare. Mm. Så att här försöker vi kanske lägga till information som vi inte har i våran vanliga Vintergata. Mm. Men vi håller oss ändå till av samma områden, samma struktur. Det är en del av det här. Vi återkommer hela tiden till samma. Det är som en karta. Vi skulle aldrig skicka upp Skåne till Norrland. Skåne ligger inte i Norrland. Skåne ligger söderut. Norrland är här. Varför ska vi hålla på så med våra andra kunskapsbeskrivningar? Att vi kastar om dem varje gång vi byter perspektiv. Här tittar vi på det på samma sätt hela tiden. Men vi ser olika saker om vi vill. Det var den här prisma jag pratade om i början som förmågan är. Funkar jättebra. Vi gjorde såna här saker också. Nu börjar vi lite känsligare. Även om vi vill dela mer mycket av saker och ting och sådär, så är det här avförs. Nu har vi tagit bort de riktiga projekten. Men vi började titta på hur skulle vi kunna göra en roadmap över vad är det vi vill vara, varifrån kommer vi och vad vill vi vara. Och sen då, vad är det för projekt som drivs? Så här är ju bara ett exempel av någon, vilken organisation som helst har gjort en hel del grejer utifrån nyutveckling och en hel del grejer utifrån någon form av sammanslagning. Så vi kunde liksom synliggöra projektportföljen. När i tiden, vad har de bidragit med och så vidare. Och det var också vyer som uppskattades för att liksom se vart åt är vi på väg. Och hur vill vi tänka framåt. Det här är en annan del, det är du. Den får du också berätta. Ja, det här är väl egentligen en ytterligare tagning på det som vi såg tidigare. Att vi använder det här ofta för roadmap-arbete. Då. Det kan vara olika typer av nivåer på roadmap. Här berör väl en produkt egentligen i våran flora. Ett varumärke ska man kunna säga. Ja, ett varumärke som vill ta sig någonstans. Liksom. Och då ser vi att man mår ju inte jättebra just nu. Och det är såklart den som äger den här produkten väl medveten om. Men behöver vi få buy-in från vårt nordiska ledarskapsteam att vi måste göra någonting liksom. Och då har jag samtalat med henne då och så har jag intervjuat alla produktägare i olika delar. Vad skulle det innebära om vi vill ta de här vägarna? Liksom? Vad behöver vi göra? Och sen sagt på en hög nivå att det minsta ni måste göra för att faktiskt kunna överleva det är de här projekten. Tar vi liksom optional för att addera businessvärde, alltså egentligen öka affären, så behöver ni lägga till de här sakerna också. Och sen tittar vi internt, liksom, vad kan vi liksom göra för att bli mer effektiva internt och ta bort risker som vi ser idag. Och då kommer vi, nu ser vi inte alla saker som egentligen mappar ut här, men det blev väldigt grönt i slutändan. Jaha, så använder vi den nervet i lite intro. Sen kopplar du ihop det med... Just det. Sen kopplar jag ihop varje projekt med vad det faktiskt gör förflyttningsmässigt. Vi ser. Ja. Och så kan man prata sig igenom... Det står inte riktigt så. Så kan man ju prata sig igenom exakt vad varje projekt lyfter för verksamhetsförmåga i slutändan. Så att när man har kört alla saker så är man ju då såklart helt grönt helt plötsligt. Och det är ju fantastiskt. Och det caset går ju aldrig igenom. Vi kan igenom några saker. Men det är ett intressant sätt tycker vi. Och ett effektivt sätt att beskriva hur man tar sig från ett läge till ett annat via ett antal initiativ. Och det här brottas jag i alla fall. Eller vi oftast med att hur kan vi beskriva det här på ett sätt som är enkelt på en sida och inte kräver liksom jättemycket hopp eller jättemycket material. Där tycker jag vi fick ihop det på ett jättebra sätt. Ja. Vad är det för ritverktyg? Det är en kombination. Grundmodellen kör vi i Visio. Sen gör vi om den till en PDF och producerar den. Eller distribuerar den på olika sätt. Sen har vi Word och gör de här beskrivningarna. Sånt här, som är lite mer detaljerade beskrivningar. Du sätter Wikin. Sen har vi Wikin. Och det här är PowerPoint. Så det är liksom hedliga gamla PowerPoint som man kan använda på det här sättet också. Och det är en av anledningarna till att de här modellerna är så... Nu är den där lite färglik, men grundmodellerna kör vi väldigt få färger för att man ska kunna lägga på grejer och att det inte blir irrigt. Så Office-verktyget helt enkelt, så enkelt som möjligt. Ja. Jag ska bara upprepa frågan. Nu kommer en fråga om de gamla informationsmodellerna som bodde där borta. Menar du att du behöver ingen framework och ingen
repetera frågan. På vilket sätt behöver vi styra det? För att även de detaljerna måste ju hänga ihop också. Detaljerna hänger ihop fortfarande. Därför att våra IT-team är ju professionella IT-team. De kan ju både samtala med andra team om vad som, om det blir förändringar i någon verksamhetsförmåga för att de behöver förändra informationen. Så kan de alltid samtala ut och säga, nu kommer det förändringar. De samtalar ju självklart med mig om de ser att här har vi ett informationsobjekt som behöver förändras i väldigt stor utsträckning. Vi ska ta oss någonstans där vi inte har varit. Vi behöver helt nya relationer och annat. Så är jag där som en samtalspartner. Men det viktigaste för oss är ju faktiskt att flödet fortfarande fungerar. Att vi inte bryter flödet mellan olika verksamhetsförmågor när de gör sina förändringar. Och att de har gjort en någorlunda bra informationsmodell eller informationsövning. Liksom. Men ofta så har de ju så nära koppling till sina verksamhetsägare så det där sker nästan naturligt. Vad sa du? Det beror nog på vilken integrationspunkt vi pratar om. Vi har ju väldigt många olika integrationer. Vi har ju filintegrationer. Där finns väl också en filspes på hur den ska se ut. Vi har ju vanliga tjänstegränssnitt i form av VS-delar. Vi har informationsgränssnitt i form av XML på köer och sånt. Men allting är ju välspesat som åker mellan eller åker ut på integrationsbussar och sånt. Liksom. Men en del som jag... som också kommer från IRM då, och tycker att information är jätteviktigt, såklart. Och det är inte det att vi har lämnat informationsperspektivet, men däremot har vi lämnat tanken om den här övergripande informationsmodellen som gäller för allt. Och den finns ju där, för den någonstans kan du baklänges skapa via alla integrationer, såklart. Men vi tillåter en mycket mer detaljerad informationsmodell i varje domän. Och så lämnar du det. Det här är prismodellen. Den kommer behöva superdetaljerade grejer kring prisstegar och rabatter. Lololol, hur mycket som helst. Men det är egentligen det de andra är intresserade av. Vad kostar det? Och då är det där. Vad kostar den som vi ska kunna förstå utanför området? Men här inne måste du fortfarande vara jätteduktig med din information. Men då kanske den bor närmare i systemet och i logiken kring hur du sätter priser. Och i den produktägarens perspektiv. Och i den produktägaren och den verksamhetskunskapen som finns kring det. Så att information är fortfarande jätteviktig, men det blir mera domändetaljerade beskrivningar och sen så blir värdeflödet och informationsflödet det sättet som vi beskriver hur hela organisationens information hänger ihop. Ja, förlåt. Det låter som att ni har prioriterat dynamiken i affären då, framför den statiska informationen, alltså själva informationsmodellen. Då. Ja. Ni känner att det som sker är det viktigare än det som överförs? Fast vi ska börja repetera frågan. Frågan är om vi har prioriterat den dynamiska sättet att hantera information snarare än en strukturen, den långsiktiga informationsstrukturen. Är det en... ja, nej, utan det är snarare, frågan är snarare om kartläggningen av själva processerna. Ja. Det känns som att det är viktigare än kartläggningen av själva informationsmodellen. Alltså informationsmodellen i sig själv kanske, den lever ju här inne i alla de här förmågorna. Vi är ju väldigt intresserade av gränssnitten utåt. Mm. Det håller vi som arkitekter koll på. Vad är det för event som dyker upp från respektive verksamhetsförmåga och hur ser de ut? Och att den informationen som kommer härifrån inte, om det är samma information som petas ut här, ska den inte förvanskas. Man ska inte kalla en sak som det här teamet faktiskt har ägandeskap eller den här verksamhetsförmågan har ägandeskap av för någonting annat när det rinner ut från ett annat system. Så det håller vi koll på. Ja, för många av de här förmågorna finns det en hög nivå informationsmodell. Men som Annika sa, den här extrema detaljnivån som de faktiskt behöver för att utföra sitt arbete, den existerar oftast i deras databasbeskrivningar, deras tjänstebeskrivningar ibland. Liksom. Mm. Ja, förlåt. Den gränsliga informationsflödena, hur beskriver ni den? Hur synas på den? Ja, absolut. De ligger i... Nu syns det här. Vi gör det på lite olika sätt. Antingen bara pilar liksom mellan två system så står det på... vad kan man hitta på? Accommodation-kontrakt. Det är alltså kontrakterat hotell. Eller kontrakterat rum. Eller så har vi informationstjänster där det faktiskt finns en tjänst som ligger och kan, man kan fråga vilka tillgängliga kontrakt finns just nu. Så kan du gå och fråga den. Eller så...
Ja, det är väl de två varianterna, det är push och pull. Och sen har vi våra business-event. Ja. Som också finns utmarkerade. Alltså de, jag skulle säga att de som vi verkligen försöker jobba mot och få mer och mer av, det är ju liksom våra synkrona tjänster, att vi håller koll på dem. Vi har utpekade master runt viss information på dem. Och sen har vi liksom sagt att våra business event som rinner ut på vår MQ Rabbit-buss då då, också är väl definierade. Och vi vet att här är ägandeskapet för en typ av business event. Mm. Så att vi håller ju absolut koll på informationsflödet, vilka tar emot vilka saker. Och vad betyder det i olika typer? Ja. Där beskriver ni så mycket begrepp, men de begreppen detaljeras som informationsmodeller också någonstans? För vissa delar görs ju så. Eller så går man till systemet och ser hur hanterar vi det. Så går man liksom rakt till, istället för att bygga en stor parallellvärld så går man till där det bor på riktigt. Och det är tjänsten som det. Ja. Ja, och logiken i systemet som gör vilka state du har och vad du kan man få till. Då har ni bildat på ett system. Ja, på vissa ställen är det nyutvecklade grejer, jättefint detaljerade. Och så finns det kanske områden som är lite mindre. Det är lite som brist där. Man har inte koll på systemet. Men det var ju mycket det som var grundjobbet vi gjorde det första året. När vi liksom gjorde allt det där och frågade efter vad vi skrev. Vad är det för någonting? Och ställde fråga. Och så letade vi systemdokumentation och så vidare. Men jag tänkte vi har några grejer kvar. Det här är en beskrivning över hur man kan visa projektportföljen. Jag tror att det här var en av de grejerna som var en bild som tog skruv och som valsade runt på olika ställen. Nu har vi bytt namn på projekten och bytt liksom, vi har ett exempel på en utbildningsorganisation som vi brukar använda när vi pratar om det, ta bort det från fritidsresa, men det är egentligen deras bakom då. Och här ser vi ganska många perspektiv i samma bild. Det ser vi hit med. Det gröna där var ju bra, det röda har vi lite jobbigt. Projektnamnen med svarta bokstäver är sådana som är avslutade. Projektnamnen med blåa, med röda bokstäver är sådana som pågår. Och projekten med blå, så är blå. Det där är sådant som är planerat och de röda är sådant som pågår. Så helt plötsligt har vi liksom samma bild men en massa olika perspektiv i den. CIO var vi ganska stolt att kunna visa den här. Att det, där man har genomfört saker och ting så har det blivit grönt. Och där man jobbar är rött. Det är precis så man ska göra. Man jobbar så gör man det är röda till grönt och sen så tar man ett nytt tag. Jag frågar om det här är kan man se ni också liksom hur okej, så här bedömde man det då men sen blev det så här och det tog inte riktigt så här då. Har ni någon liksom statistik mellan bilderna? Inte så tydligt. Inte på det här sättet, men det finns ju säkert. Men vi har inte lagt ner en ekonomi. Alltså egentligen uppföljning på projektnivå. Jo, men det har vi också. Ja, det har vi också efter varje projekt stänger ner. Liksom. Och sen uppföljning x antal månader senare för att se om vi har realiserat det som vi hade tänkt oss göra. Men det har vi faktiskt inte visualiserat över Vintergatan. Det skulle kunna vara dynamiskt. Ja. Men de som färglägger och så här, det är det var ju vi som med hjälp av frågor har tagit fram den här och visat den här och tyckte den här. Just idag, så här. Ja, just 2014. Just vid det tillfället såg det sådär. Men vi poppar vidare, för man kan göra ännu mer saker. Man kan jämföra, fritidsresor är ju en bransch med hård konkurrens. Hotels.com, Airbnb, alla de där. Och då var det lite spännande att se, vad är det som gör att man faktiskt ska tänka sig att åka med fritidsresor är ett helt annat erbjudande än att åka med en low-cost carrier eller med Hotels.com. Och då var det liksom, vilka förmågor är det du får som skapar värde för dig som kund och kostnader för dig som organisation som jobbar med det här jämfört med när du är en helt tour operator som du vill vara. Det här var också liksom ett sätt att kunna göra det på. Här har vi ju lämnat... Vi har lämnat den här detaljeringsgraden, men vi har inte gått så långt upp så att vi har de här mina små seriegubbar. Utan här hade vår affärsarkitekt Madeleine tagit och gjort bilder och sen också skrivit namn. Alltså, vad är business-termen för det här? Hardiff är till exempel en del när det är de egenbrandade hotellen. Det är en viss del och det vill man ha en viss procent av resenärerna som använder och så vidare. Så det är liksom en blandning mellan bilder och verksamhets- eller business-ord helt enkelt. Och den här jämförelsen är också en sån som jag tror gick runt och gav kraft till att förstå vad det här var och att det är olika. Liksom. Sen gjorde vi, ja,
Och om man nu sammanfattar vad det här var ju 2014 kan man säga, fram till årsskiftet eller något sånt där. Då handlade vårt arbete med Vintergatan väldigt mycket om att försöka använda Vintergatan för att förstå var är vi någonstans och hur kan vi ta oss till olika håll. Vi tittade på nuvarande situationen, vi diskuterade olika varianter, vi tittade på systemintegrationen, det var också områden som vi slet med eller jobbade med. Jämföra affärsmodeller, roadmaps, föreslå bättre saker, hur man ska kunna jobba med teamen och så vidare. Och samtidigt i det här arbetet så var det också en stor fokus på att den globala eller gruppen skulle standardiseras, skulle in stora plattformar, man skulle göra saker och ting gemensamt och så. Så det var liksom det som var vår värld det året. Och mycket handlade om att försöka beskriva de olika möjliga framtida situationer och olika vägar dit då. Och någonstans baserade på den här gemensamma kunskapen och gemensamma förståelsen av vad den här organisationen är. Då tror jag vi hade... Och mycket gick vår väg, kan man väl säga. Eller att vi lyckades få gehör. Men vi försökte få de forumerna som prioriterar nya projekt, nya förändringar, att vilja göra det utifrån rastret Vintergatan. Men det lyckades vi inte få igenom. Det var liksom fanns det så starka andra sätt att finansiera, andra liksom sätt att skära den här investeringsbudgeten på, så att vi fick inte igenom det. Så det är ett sånt här område som vi vill nu börja få komma igenom och kunna påverka. Så det visar ju att det är mycket saker som ska på plats som man ska kunna förändra hela vägen då. Eller hur? Sen springer vi vidare. Och någonstans kan man säga att mycket av det här så fick vi kommentarer när man kom lite längre ut i verksamheten och pratade lite mer att det är ett ganska inifrån och in perspektiv i riktigt. Ja, då tycker vi ändå att vi har liksom vidgat upp oss jättemycket. Men vi märkte att i den här, så, ja, kunderna finns väl, men de är väl inte jättetydliga. Och vi gjorde faktiskt några försök. Det verkar inte som de bilderna med, men här någonstans gjorde vi försök på att göra kundresor utifrån. Vi tog det här kundhjulet och så bröt vi upp det. Och så hittade vi olika touchpoints och så försökte vi liksom, Daniel och jag, skapa de här bilderna. Sen går runt och frågar vem äger kundresan? Vem är det som liksom vill ta ansvar för den och kontakten och så vidare? Men vi hittade ett antal personer som hade sina delar. Men det var ingen riktigt som vi kunde peka på som hade hela vägen, eller hur? Nej, den närmaste vi kom var väl han som hette Customer Experience Manager. Ja. Och han ville inte kännas vid hela det heller. Så att hela vår kundresa är... Hittills har vi inte hittat ett formellt ägandeskap över den i organisationen. Nej. Men vi vet åtminstone vad varje del av kundresan berör för system. Så vi har ju ändå den utmappad. Ja. Men vi gav oss ju inte då, så vi har börjat jobba vidare med det där. Och så nu har vi gjort den här varianten av kundresan. Där vi försöker liksom ta de kanske lite för techiebilder eller vad det var. Och göra dem lite mer tydligare. Så har vi ju det här hjulet igen. Då inspirerar, söka och boka. Förbereda sig för att åka på semester och när vi kommer hem. För vad vi vill göra är ju att tydliggöra att när vi pratar om hur vi stöttar den här kundresan så är det ju så att olika förmågor i vår förmågekarta stöttar olika delar. Och det är inte bara att vi vill göra en webbsida. Den ska ju göras för att en kund ska få en bra upplevelse av att när man söker eller vad det nu kan vara för någonting. Då. Så försöker liksom knyta an till de här delarna. Och även när vi går runt och knackar lite grann, alltså, jag har ju gjort det här hos några andra kunder och den här kundreseperspektivet är otroligt starkt för att få drag i vad är det vi ska göra, vad är det för någonting som vi behöver förändra, vad är det för typ av förändringar vi behöver göra för att verkligen förbättra våra kundupplevelser, inte för att vi ska bli effektiva eller för att det ska vara roligare att jobba eller vad det kan vara för någonting, utan för att våra kunder ska få en bättre upplevelse. Så det är perspektiv som har öppnat sig som vi försöker konkretisera ännu mer. Den här. Ja. Det här är väl ett tilltag på att egentligen jobba med verksamhets större projekt som vill egentligen nå runt hela vårt värdeflöde. Och här ser man att det är massor med små gubbar och det är ju egentligen våra produktägare.
Och det här är ju bara ett sätt att vi ser att vi har ju väldigt många små produktägare, och sen har vi ju, försöker vi hitta någon som vill äga hela värdeflödet då. Och det här har ju blivit väldigt effektivt när vi jobbar i större förändringsinitiativ, för då har vi helt plötsligt fått attention på att vi kan inte göra de här stora förändringsinitiativen förrän vi har någon som tar hela det här ägandeskapet. För det är ju jättemycket prioriteringar på olika nivåer som sker överallt, som de här som äger en del inte kan ta. Där de behöver hjälp från någon som säger så här, vi gör så här. Och annars blir det jättesvårt att göra de här stora förändringarna. Någon måste säga att nej, jag hör vad du säger, men vi måste gå den här vägen nu för att nå våran ände, alltså nå att vi faktiskt får ut någonting. Och det får inte stoppa här eller där, utan vi måste nå hela vägen. Och då behöver man liksom draghjälp genom hela värdeflödet. Och det är också någonting som i den här diskussionen, nu har vi inte pratat så mycket om teorin och diskussioner om vad är processer och vad är capabilities, hur hänger de ihop och så vidare. Men vi märker ju jättetydligt att en förmåga här stödjer ju ett form av ett värdeflöde. Och att förstå hur den där kombinationen ser ut och förstå vad ansvaret är i den specifika förmågan och vad ansvaret är för den som äger hela det här värdeflödet, typ produkten. Den riktiga produktägaren brukar vi säger jag ibland, så lite provocerande, men liksom den som faktiskt är en kund, den som någon kan köpa till slut då. Och det här är faktiskt en balans som inte är så himla lätt att synliggöra, tycker jag, med det vanliga sättet som vi brukar beskriva det med processer och information och de delarna. Men jag tror att vi måste förstå våra värdeflöden, för att här är det ju inte så att det bara vad som helst som svishar igenom. Här är det ju produkter, det är olika koncept, det är olika versioner. Det är hotell som beter sig på ett visst sätt det här året. Sen lär vi oss och så vill vi ha koncept och så utvecklar vi det här. Det är ju det här värdeflödet som vi någonstans planerar, köper in, säljer, levererar och följer upp allting. Allt värde som vi skapar i organisationen. Faktiskt oavsett vilken typ av organisation vi är. Så den här bilden är en jätteintressant diskussion. Det som blir ännu mer intressant är ju att ofta när man hittar sånt här värdeflöde för en riktig produkt då, så inser man att den kanske trängs med fem andra produkter i det här området. Och det pågår ju andra saker här. Då blir den här, vem ska få köra nu då? Vem har prioritet att köra? Mm. Och då måste man hitta rätt nivå. Då måste ju de som äger här, de måste ju börja prata med varandra. Och liksom battle it out att... Nu är mitt lite viktigare än ditt. Jag måste få igenom det här nu, för jag ska ju faktiskt genom hela det här på en viss tid. Du ska ju bara göra en förändring som är intern här just nu. Den kan vara viktig, men jag når ju inte mitt mål med att få in mer pengar till företaget om inte jag får köra vidare nu. Liksom. Jätteviktiga diskussioner som ibland helt plötsligt inte ens tas i vissa lägen, eller att det är den som är starkare som vinner, eller den som bråkar. Eller vad det kan. Jättespännande område, och där är vi på väg att försöka bli ännu tydligare och se det mönstret ännu tydligare. En annan del som det här man drar vidare då, det är att fundera på hur kan vi faktiskt fundera kring nya produkter. Vi hade några exempel av de här kravgrejerna som vi visade som faktiskt handlade om nya former av affärsmodeller eller nya former av att leverera en viss typ av upplevelse till kunden. Och att snabbt kunna säga liksom, vi har en ny idé, passar den här oss? Kan vi liksom snabbt få en känsla av, klarar vi av att leverera det här i våra olika förmågor hela vägen igenom? Och om vi nu väljer att göra det här, så vad är det för förändringar vi behöver göra då? Det är egentligen bara att vänkla om de röda till någonting som vi behöver förändra. Och se liksom, vi tror att de här stora grejerna behöver vi göra, de här små grejerna behöver vi göra. Sen kommer man till en sån här fråga, är det värt det? Tror vi att det här är någonting som vi kan räkna hem? Kommer det här vara värdefullt för oss jämfört med de andra? Och då är det ju faktiskt... En sån här som vi jämför. Och så kan vi jämföra det med en annan sån där. Beroende på hur vi väljer. Så det här, att kunna svara på såna här frågor ger tillgång till helt andra frågor, alltså helt andra forum än vad vi var från början i alla fall. Vi hade inte kunnat svara på några såna här frågor i början för att vi var inte där överhuvudtaget. Men nu har vi så mycket kunskap och vi har skapat en förståelse i organisationen för vad det här är. Nu kan vi göra det här ganska snabbt. Ja, jag håller med. Vi pratar med helt andra verksamhetspersoner idag än vi gjorde när jag började. Nu sitter vi med på där viktiga initiativ man tar ställning till dem. Liksom. Då behöver de input från oss. Ja, förlåt. Det känns att det som ofta är ett
centralt begrepp inom verksamhetsarkitektur, affärsprocess. Ja. Det känns inte som jag har hört det ordet, tycker jag, så många gånger av typ förändringar i affärsprocessen. Ja. Spännande. Frågan handlar om, vad är affärsprocesserna? Eller vi har inte pratat så mycket om dem. Men affärsprocesserna är ju det som stöttar värdeflödet. Det centrala värdeflödet. Och det är ju det är egentligen de där. Så ni har värdeflödet som centralt begrepp istället för affärs? Det är spännande med det här är att det beror på vad du tittar efter. Vi kan säga att förmågan är ett centralt begrepp. Eller att värdeflödet är ett begrepp, centralt begrepp. Eller applikationen är ett centralt. Det beror på vad du ställer för fråga till modellen. Men det, man kan väl säga att det som ligger här i takten är väl våra huvudsakliga affärsprocesser också. Så som man kunna säga. Det är det som utgör själva liksom takten. Med den vokabulären skulle man kunna säga. Som jag förstod det här så var ju det här cirka en säsong. Ja, hur man levererar en säsong. Ja, eller att det faktum att det hela tiden pågår arbete med fem säsonger samtidigt. Alltså grejen är, den behöver inte du se, för alla vet det. Det är det de lever med. Åh, nu har vi kontrakterat sommar 17 liksom. Åh, fick du den där på sommar 19 eller något? Alltså, det är ju det som är verksamheten. Så är det olika produkter? Nej. Säsongerna? Nej, alltså grejen är, det är kanske olika versioner av samma produkt. Men den diskussionen har vi liksom inte riktigt. För det är verksamheten har rätt ut den redan. Det är vi, ja. Den där första plan. Ja. Yes. Så att, men det, egentligen så, man ser ju inte det helt tydligt här, men det är ju alltid några, här står det ju planer exakt. Där är ju den säsongen som planeras längst bort, den ligger ju här uppe, kanske egentligen ligger strategisk produktplanering just nu. Vad ska vi göra om 4-5 år? Den håller på att tuffa på här uppe. Nuvarande säsongen, den ligger ju i leveransen liksom. Så att vi taktar alltid fem säsonger samtidigt, men de är olika delar av affärsprocesskedjan egentligen. Du har gjort en bild över det där en gång att man ser lite tydligare vad vi menar med säsongsbegreppet. Men någonstans så tror jag den bilden var mera för oss. Och bara, men hur hänger det upp i verksamheten? Bara, ja, men det är så man gör. Ja. Men, så här, men då ska vi inte trösta till det liksom. För då är det ju vår okunskap om hur den här businessen funkar som gör att vi kräver en annan sorts modell. Då ska vi ju gå tillbaka och lyssna så att vi lyssnar på dem som faktiskt kan. Ja. Men betyder inte det egentligen att nuvarande säsong den rullar i de sista bitarna många gånger. Den håller ju på att sköta. Ja, precis. Liksom. Ja. Precis. De tidigare ligger kvar i ett och så taktar de in. Ja. Så att alla jobbar ju för fullt i hela kedjan hela tiden. Liksom. Och de vet vilken säsong de håller på med. En fråga då. Det finns alltså ingen process för det, utan den är så inarbetad så den behövs egentligen inte. För den ligger i den här. Jag skulle säga att den här är väl processen. Ja, det är det. Ja. Det behövs inte. Det är också precis som att man kan ha sina informationsmodell så kan man också ha sin mindre processmodell. Ja, absolut. Ja. Det är bara det du behöver. Det du behöver för att lösa frågan. Bakom det här finns det en massa andra diagram och beskrivningar hos verksamheten. De måste ha koll på sina egna bilder och så vidare. Det finns informationsmodeller som beskriver bakom det där, så nu det finns olika nivåer ska jag säga. Det finns olika nivåer av processbeskrivning också. Jag skulle säga att mycket av det som vi har liksom någon gång framtingat av ni måste ha en processbeskrivning, det är mycket för att vi skulle kunna förstå det där. Verksamheten har ganska bra översikt över hur deras process går utan att de behöver rita upp ett processdiagram. Eller så har de någonting väldigt, väldigt övergripande. I alla fall fungerar det så för fritidsresor. Det kan ju bero på vilken verksamhet man jobbar i, tror jag, väldigt mycket. Hur detaljerad nivå man måste ha. Men det här är också en verksamhet som är ganska systemstödd. Många processer går ju i systemet. Det är ingenting som du behöver sitta och göra någon annanstans. Vi har några sådana processer som går utanför. Men mycket av vår produktionslina, den är extremt systemstödd. Så du sitter ju hela tiden där och för din process framåt. Hur styr du din verksamhet hela? Ja, men det finns alltså, måste ha processer. Det är budgetar, det är planering och det är liksom mål. Och det. Man måste ha med det här är en karta, en övergripande statskarta. Liksom. Så du får du kan se helheten, hur saker hänger ihop och det är mer syftet. Men bakom det här måste finnas säkert. Ja, men det är vanlig verksamhetsplanering. Det finns ju liksom någon som är ansvarig. Här har vi någon som är ansvarig för sourcing.
Och de förväntas kunna leverera sourcing till säkert x antal procent billigare än förra året. Och så vidare och så vidare med viss kapacitet. Och alla de här reglerna finns ju där. Men vi skulle kunna visa det, men det är inte det vi visar i den här kartan. Men vi skulle kunna visa ansvarsområden. Det har vi gjort också. Men vi har inte visat... Jag tänkte att vi skulle hoppa vidare för det är några grejer till. Det här är ett exempel på hur den projektportfölj som är ganska aktuell nu, som ligger i planning. Den ser väldigt annorlunda ut än om ni kommer ihåg den här. När man jobbade, man byggde upp capabilities. Nu har vi projekt som mycket mer liknar de där förstudierna. För det är klart, nu har de kommit här och blivit projekt liksom. Men de på något sätt blir att de stöttar hela värdeflödet. Och då blir det lite spännande. För att om man har team som förvaltar och tänker och utvecklar i delar. Då måste vi ju ha någon som tar hand om det här. Och det var ju den där koordinatorn. Och det är ju liksom en sån där roll som växer fram mer och mer. Att du måste kunna hitta någon som äger. Både någon som äger och ser det där. Och sen någon som kan ta hand om den där ansvaret för den här funktionaliteten som vi nu klarar av att leverera på det här sättet. Så det ändrar liksom sättet. Här byggde man upp nya förmågor. Här bygger man upp egentligen, ändrar man, skulle kunna säga lite olika affärsmodeller i varje förmåga, men affärsmodellen som sådan hänger ihop hela vägen igen. Men jag tror det går i hand lite också med att vi var ganska bra på att jobba projektvis i en verksamhetsförmåga. Ja. Nu börjar du mycket bättre på att jobba i hela flöden. Och därför ser våra projekt mer och mer ut så här. Att vi nöjer oss inte liksom att vi är inne och duttar här. Mm. Vi vill ju få ut ett kundvärde hela tiden. Någonting som genererar mer intäkter till företaget. Mm. Så det är lite grann projektportföljen. Hur fortare få ut saker? Ja. Det kan nog inte riktigt benchmarka mot hur det såg ut tidigare. Men jag tror vi hade en ganska lång period då vi inte liksom egentligen... gjorde några större initiativ som påverkade hela. Vi var mycket liksom att jobba med de här delarna. Nu är det här en helt annan sak att jobba i de här flödena. Det kan ju vara stora projekt här också. Men vi blev ganska bra här borta ett tag. Vi blev väldigt gröna på de här förmågorna. Då ville vi liksom börja oss här och sen så insåg vi att vänta nu här. Vi måste ju förändra takta med det som sker i omvärlden. Vi måste ju erbjuda nya produkter. Och då blir det mycket viktigare att få igenom saker i hela cirkeln. Så att det kan ju vara det också. Mm. Och en liten grej vad det gäller de här sakerna. Det är att fundera på. Vi är ju någonstans i produkt- eller affärsmodells tänk och förändringar nu. Istället för att vi byggde liksom, capabilities, saker till vi skulle kunna göra. Liksom. Och då dyker produktlivscyklar och liksom sådana här delar ut. Som jag inte tycker att vi pratade så mycket om i arkitektur tidigare. Man säger att. Om vi nu tänker ur produkten att vi vill ha någonting, någon ny version av det här, så kommer vi ha olika fokus i vårt utvecklingsarbete beroende på var vi är någonstans i den här livscykeln. Det här är något som vi utvecklar, vi introducerar, vi till tillväxt, vi blir mogna och sen så någonstans så ska vi avsluta det här och hitta en ny produkt. Liksom. Och i första läget när vi utvecklar så kommer vi lägga mycket energi på att skapa förutsättningar för att kunna leverera den här produkten överhuvudtaget. Då ligger vi här inne. När väl sen vi har kommit igång och vi har introducerat något som fungerar, då börjar det bli viktigt att bygga en kundrelation. För att nu kommer ju kanske andra kunna leverera samma sak och då blir det inte längre produkten i sig som är unik, utan då är det vårt sätt att förhålla oss till kunder. Det är lätt att köpa, det är en härlig känsla eller vad det kan vara för någonting. Och till slut när vi har kommit hela vägen så att det är moget, det här är något som alla har, då är det naturligtvis det här med effektiviteten och ett ordentligt, eller ett ekonomiskt sätt att kunna arbeta med stor skala och allting, alla sådana där delar. Och jag plötsligt klarade av att prata om produktdimensionen utifrån fokus i Vintergatan och steg i var man befinner sig. För de här diskussionerna, det här är det ju strategiska diskussioner över vilken produktportfölj ska vi ha, ska vi ersätta saker och ting, ska vi våga satsa på något helt nytt eller inte och så vidare. Det här tycker jag är ett spännande. Hur mycket tid investeras i den första delen? I vilken? Hur mycket tid investeras? Jag omsäljer en ny första på 5 minuter. Det tog ungefär, vi började i mars, kom kanske igång någon gång i juni, lite grann sådär, utöver det vi gjorde som vanligt då. Så det kanske ett, jag vet inte riktigt, 9-10 månader kanske. Mm. Men det är ju inte full jobb, utan då kanske vi hade 10-20% som var det vi gjorde och jag jobbade 40,
50-60% hos fritidsresor. Och så gjorde vi lite grann ihop. Så det är inte någon jättegrej faktiskt. Men det är ju det att det är över tid. Hur många? Runt 80-90. Alltså de system vi ser på systemkartan här är ju för TUI Nordic. Sen har vi en hel del system, eller mer och mer, som börjar bli delad med gruppen också. Så där har vi ju nästa perspektiv, att vi börjar dela system med gruppen i större utsträckning. Och att gruppen gör heatmaps var de vill dela system. Och de gör ju heatmapsen på, ja det kommer vi senare till. Om man nu backar lite grann, 2015, vad lyckades vi med då? Jo, då lyckades vi få till... mer attention på det här med kundresorna för att börja liksom kunna prata om det så folk ser det. Och vi kan börja prata om touchpoints och vad det betyder. Vi lyckades hitta ett sätt att beskriva förmågornas förhållande till värdeflöde och i någon bemärkelse börja prata lite grann kring produkt i alla fall. Vi hittade de här produktägarna som äger riktiga produkter eller custom products eller vad man ska kalla det för. Och det blev en mycket bättre... Det gav oss en mycket bättre position att kunna liksom jobba med kontinuerliga förbättringar i kundupplevelsen istället för det här back-office-grejen. Stora grejer. Vi har hållit på med stora projekt och stora program som någonstans tog sin utgångspunkt i förmågor från Vintergatan bland annat. Också systemperspektiv och gammal infrastruktur såklart. Men man försökte använda förmågebegreppet. Så vi har liksom använt det i en miljö där det bedrivs stort förändringsarbete. Och vi lyckades då skapa den här bättre förståelsen för värdeflödet och hur vi stöttar det på bästa sätt. Vi skapade den här gemensamma förståelsen för hur nya produkter kan levereras. Det vi kämpar med lite grann som förut var den här projekt, kom ihåg det vi hade i den förra texten med hur vi prioriterar. Det är någonstans att när mer den här nya kunskapen om hur produkten levereras och hur vi ska förvalta dem så kommer vi antagligen behöva fundera kring hur vi ska jobba. För det finns liksom inte riktigt, eller hur? Det är inte riktigt klart hur... Nej, det är ju lite otydligt fortfarande hur man hittar de här rollerna som är övergripande produktägare. Att de ska vara beständiga och inte försvinna efter projektets gång. Liksom. Men det får vi se. Jag tror att verksamheten börjar mer och mer förstå nyttan av att ha någon som kan hela tiden hålla en produkt under sina vingar och se hela flödet. Och den sista bilden handlar lite grann om det jag håller på med just nu. För jag lämnade den nordiska arkitekturfunktionen för ungefär ett år sedan. Och jag har jobbat i gruppens arkitekturfunktion. Och där handlar det om lite andra frågor. Där handlar det mycket om att försöka se hur kan gruppen förstå hur de olika marknaderna ser ut och hur de olika marknaderna kan dra nytta av varandras styrka. Vad är det vi skapar positiva fördelar av att vi är en stor grupp? Och vad är det vi absolut inte ska försöka gruppera ihop oss för att vi behöver vara snabba och lokala? Det är en diskussion som pågår. Och där har den här Vintergatan och förmågekartan varit... en väg in som gör att vi helt plötsligt kan prata om det från capabilities istället för att väldigt mycket som det handlade förut om var teknikplattformar, tekniksystem, alltså den perspektivet. Och så nu klarar vi av att diskutera det och försöka hitta hur kan vi hitta en gemensam förmågekarta för de här olika länderna. Och kanske så att bestämma sig för att inom de här områdena ska vi ha gemensamma grejer. Här ska vi inte ens försöka för vi är så olika. Lägg energin på där vi kan vinna på att vi var starka tillsammans och så låter vi de delarna som ska vara lokala vara lokala. Och kunna ta den diskussionen på ett icke-tekniskt perspektiv utan för det som verksamhetsmässiga, affärsmässiga perspektiv. Jag håller också på med att stötta eller försöka få CIO-grupperna på de olika att kunna hitta ett gemensamt språk. Gemensamt sätt att prata om hur verksamheterna ser ut. För man ser på sig själv på väldigt olika sätt. Norden är ju otroligt långt framme vad det gäller online business. Jag tror det är över 80%. Eller jag vet inte exakt. Men det är en väldigt stor del av affären sker helt digitalt. Medan man i Tyskland har fortfarande ett jättestort utbrett nät av resebyråer. Man går in och så får man hjälp på en resebyrå. Och så får man, det är ett helt annat sätt att fungera. Och då är det svårt och hitta där man ska göra samma. Men det du egentligen gör är att du lyfter ju Vintergatorna till en helt ny nivå. Man ser inte det så tydligt på den här bilden. Men alla ingående marknader ska ju implementera sina egna Vintergator. Och där vi har samma affärsmodell, då ska det ju vara samma Vintergata.
Och då kan man börja lyfta dem till benchmark uppe på grupparkitekturnivån och titta liksom, vart mår den här marknaden dåligt, vart mår de här bra? Borde vi inte liksom ta det som är bra här och försöka förflytta över den här marknaden på den här lösningen egentligen? Mm. Så att det är liksom det yber-arkitekturnivån på något sätt. Jag försöker vara lite ödmjuk. Yber, ja. Nej, men det är ju någonting att försöka hitta en gemensam sätt att beskriva det så att man kan dra nytta av att man är stor. Annars är det ju frågan om vad det är som är så himla bra med att vara stor. Det blir väldigt mycket... Ja. Och någonstans så är ju då det jag försöker med att skapa den gemensamma förståelsen och hur vi kan fortsätta utveckla den utifrån att dra nytta av varandra, dra nytta av styrkan och så vidare. Och det vi väl sliter med på den här nivån är väl att fundera på vad är det för strategier som gäller? Vad är det för strategier som gäller kring gemensam förmåga? Det är jättebra att vara världens största resebyrå när man ska kontraktera hotellrum till exempel eller flygkapacitet om man är superstor köpare. Liksom. Det kanske inte är riktigt lika lätt att köpa gemensamma betalningslösningar för hela Europa. Det är jätteknöligt. Det är inte alls signalistiskt. Det är mycket, mycket bättre att ha till och med lokala. Jag tror vi till och med har lokala i de olika länderna i Norden. Men att vara tydlig med det, för då vet vi vad vi ska lägga energin för gemensamma grejer. Vi vet hur vi ska lägga den på om man får utveckla saker och ting själva. Så beslutet att göra saker gemensamt blir mer finkornigt. Vi gör saker gemensamt där det är värdefullt. Vi gör det inte där det inte skapar värde. Sista minuterna tänker jag bara. Det vi någonstans ser är en stor förändring över hur vi har jobbat och hur vi har tänkt kring arkitekturfrågorna vi har gjort här. Vi tänker alltså att vi kommer från en värld där man hade mycket diskussioner om ramverk, leverabler, håll ordning på dem. En tanke om att man jobbar från nuläget till en ganska tydlig to-be-läge. Lägger mycket energi på att försöka förstå vart vi är på väg. Och jag tänker att vi har jobbat mycket med att försöka få spårbarhet och hålla ordning på det. Så vi rycker lite här, vad händer då? Vi tror att vi istället borde vi lägga energi på frågor som kommunikation, lärande och att vi skapar saker och ting tillsammans. Det betyder inte att det här är oviktigt, men ska vi välja så är det där mycket, mycket viktigare. Det är mycket viktigare och värdefullare att kunna tillhandahålla olika alternativ på vägar från där vi är och framåt. För att vi kan inte veta vilken av alla de här nu framtida möjligheterna som är det där vi kommer. Det är ju ändras hela tiden, det är ingen aning. Eller en aning kan man ju ha naturligtvis, men det är väldigt svårt att veta. 5 år från nu, hur kan vi veta? 5 år tillbaka har det ju ändå hänt jättemycket saker. Och den som jag själv tycker är superspännande är att vi istället för att prata om den här spårbarheten så borde vi lägga mycket, mycket mer energi på att försöka förstå hur ser våra värdeflöden ut? Hur kan vi stötta värdeflödet och de produkter som far igenom? Som liksom vår organisation levererar på bästa sätt med de förmågorna vi har. Och sen då över tid i den här produktlivscykeln. Det är det här... Och den erfarenheten jag har, det är kraft som jag har fått av den erfarenhet vi har skaffat på Fritidsses är att det är de här sakerna som har varit våra framgångsfaktorer. Det är det som vi har kunnat svara på frågor där. Vi har kunnat stötta ett sådant tänkande. Och det har gett oss möjligheter att få fortsätta och större möjligheter och ansvars, jag kan säga, större förtroende helt enkelt. Vill du lägga till någonting? Håller du med? Jag håller med, helt och hållet. Ja, det såg inget. Nu var det tänkt att ni skulle få pröva lite själva, men nu är klockan 8, så jag tror faktiskt att vi tackar för oss. Ja, vi tackar för oss. Den här presentationen kommer ni få. Eller hur? Kommer lägga ut den? Ja, vi kommer att lägga ut den till er. Ja. Det var kul att få följa med och lyssna. Jag vill se verkligen hur man har gjort på riktigt. Det är inget vi pratar om i skolboken. Nej. Det här var verkligen. Det tycker jag är intressant. Mm. Vad roligt. Tack så hemskt mycket för det dagliga, Annika. Tackar. Det har varit kul att se att det är så många som har kommit också. Jag hoppas att vi kan se er även till våren träffar. Så är ni inte med i föreningen i det här nätverket så hör av till dig om du behöver hjälp. Och är det något ämne ni skulle vilja se att vi ska prata om i våren så hör av er om det också. Vi har planerat upp 2 träffar. Men är det något ni vill höra speciellt så tar jag gärna emot tips på vad ni vill höra. Lämna lite litteraturlista om man är nyfiken. Ja. Och lite där om ni vill lära er mer.